Välkomna ska ni vara till 3 timmar fyllda av orientering i världsklass från de italienska alperna. Avslutningen av VM-veckan i orientering och idag stafetten. Stafetterna för herrar och damer. Vi kommer till herrstafetten senare under de här 3 timmarna och börjar på damsidan. Campo Molo uppe i Dolomiterna, en bit norr om Venedig, nära Trento. Och ett svenskt damlag som har väldigt stora chanser. Ja, Sverige tillhör favoriterna tillsammans med Danmark, Schweiz, Norge i första hand. Det är väl de 4 som vi förväntar oss att kampen ska stå emellan. Vilka tror du mest på? Alltså som det här mästerskapet har sett ut hittills så tror jag väldigt mycket på det danska laget. Men jag tror absolut inte att Sverige är chanslösa på något sätt. Sverige som faktiskt inte har vunnit på damsidan sedan 2004 vet att de mycket, mycket gärna skulle vilja vinna den här stafetten. Sverige som i fjol missade medalj i damstafetten i orienterings-VM för första gången någonsin, har alltså alltid varit på pallen och har i år under VM tagit 4 medaljer. Tove Alexandersson, silver i sprint, silver i lång, brons i medeldistansen i förrgår. Och så då Annika Billstam som tog guldet i förrgår på medeldistansen. Dessa 2 tillsammans med Helena Jansson är en stark uppsättning. Ja, absolut. På pappret kanske den starkaste. Men vi måste ha stor respekt framförallt för det danska laget med bland annat Ida Bobak och Maja Alm. Som har fått mycket rutin här från stafettsammanhang i sitt klubblag OK Pan och som jag tror kommer verkligen att bjuda upp till hård kamp. Vi ser att det handlar om medeldistanskaraktär på den här stafetten, alltså sträckor som ska ta omkring 35 minuter, ja. Upp mot 40 på slutsträckan, och här ser vi banan, hur det ser ut i skogen. Alltså 3 första kontroller. De är inte iritade på löparnas kartor. Man har en själv. Man vet inte vad konkurrenterna har. Det är så kallad gaffling. Och eftersom det är 3 sträckor i stafetten kommer det här att jämna ut sig i slutändan. Man kan alltså inte bara hänga på sin granne i skogen utan måste veta själv vart man ska. Och allt är utjämnat efter 3 sträckor i stafetten. Då har alla lag sprungit samma väg. Varvning nere vid målområdet efter 7 kontroller som synes. Gaffling upp till 8:an. 9:an, 10:an gemensamma, och så skiljs banan åt här uppe igen, uppe på det tuffa berget till 11:e kontrollen. Olika 12:or också, och så strålar banan samman till slut först nere vid den 14:e och sista kontrollen. Målspurt in och växling. Det där är damernas första och andra sträcka. Den 3:e sträckan där Tove Alexandersson springer för Sverige är lite längre, men inte mycket. Nej, de har ganska mycket gemensamma gafflingar bland annat, och det är en tuff bana det här. Jag vill nog säga att den är värre till och med medeldistansbanan vad det gäller både kupering och besvärlig terräng. Och även orienteringstekniskt är den här stafetten knivigare än vad medeldistansen var. Och nu ser det ju väldigt lätt ut här. Dessutom så kommer gafflingsalternativen att skilja sig en del åt. Så att det är i slutändan verkligen som vi får summera stafetten, för att det kommer att skilja en del mellan löparna på grund av gafflingsalternativen också. Som var ganska grova som vi såg i slutändan här av dambanan, att det skiljer åt så mycket så det är svårt att avgöra jämnt exakt hur lagen ligger. Ja visst, så är det. Här ser vi 3 löpare som exemplifierar med hur det ser ut i skogen, men det här är en väldigt lättlöp del. De springer i princip ut för det här. Vi vet att det är en terräng där löparna ibland tvingas klättra helt enkelt uppför. Ja, det är extrema höjdskillnader i den här stafetten, och det är många så kallade gåbackar även för de här duktiga tjejerna. Och här har vi damer som värmer upp för den första sträckan. Vi kommer alltså alldeles strax att få se en rekapitulation av damernas första sträcka, för att de har redan varit ute. Vi kommer sen in i direktsändning lite senare här. Här har vi då favoritlagen. Det här är baserat på förra årets VM. Världsmästarna Norge, 2:an Finland, 3:an Schweiz och 4:an Sverige som alltså missade medalj. Och där finns även startnummer 7 Danmark, ett av favoritlagen. Ja, vi ska väl säga det när det gäller damtävlingen här att
VM-stafetten fick sin nuvarande format 2003. Tidigare sprang man fyra sträckor. Och sen dess, sen 2003 alltså, så är det Finland, Schweiz, Norge, Sverige som fullständigt har dominerat. Det är bara ytterligare två nationer som någon gång har tagit medalj på damsidan. Och det är Ryssland och det är Tjeckien. De har varit tvåa en gång respektive nation. Men som sagt, Finland, Sverige, Schweiz, Norge. Men nu har också Danmark tillkommit och de får dessutom finna sig i att vara lite av favoriter i den här stafetten. Här har vi norskan Heidi Bakstevold på den första sträckan. Intill henne ser vi Helena Jansson som ska köra för blågult. Och alltså tillsammans i laget då med Annika Billstam, världsmästarinnan på medeldistans i förrgår, och Tove Alexandersson som knep bronset då. Sara Lyscher från Schweiz springer i lag med Sabine Hausvedt och Judith Wyder. Wyder som tog bronsmedalj på långdistans. Finland har inte rosat marknaden hittills under VM. Här har vi Sofia Hajanen på startsträckan. Och man har Minna Kauppi på den sista sträckan. Minna som gjorde ett väldigt tveksamt lopp på medeldistansen igår. Men hon är alltså satt upp på den sista sträckan. Minna är ju den annars som har varit mest framgångsrik sedan 2003 utav tjejerna just i stafettsammanhang. Hon har vunnit stafetten åt Finland vid inte mindre än fem tillfällen senast 2011. Men vi har ett stort frågetecken vad det gäller hennes form i år. Och så undrar vi då lite grann om Helena Jansson för Sverige med start nummer 4. Hon är ju en löpare av toppklass, kom 8 på medeldistansen i förrgår, men ändå då den, om man kan säga, svaga länken i det här svenska laget. Det är en lyckad insats för henne här på startsträckan som kan vara nyckeln till medalj eller till och med guld. Ja, men normalt sett är ju Helena pålitligheten själv. Hon är oerhört orienteringssäker och jag tycker att den här orienteringen som de bjuder upp till här arrangörerna, den är riktigt knivig och det tror jag verkligen att Helena kommer att trivas med. Damerna ger sig alltså ut på en bana som raka vägen är knappt 5 kilometer, 4,6-4,7 beroende på gafflingsalternativ, 14 kontroller och beräknad tid från banläggaren 33 minuter. Ser Helena en bit bak här efter start, omkring 10:e plats. Men det kommer att hända saker i den mycket tuffa, kuperade terrängen. Inte oväntat Emma Klingenberg i det danska laget som tar täten. Emma mycket löpstark, som för övrigt kommer att representera en svensk klubb från och med nästa år, Järla. Orientering från Stockholm. Och Klingenberg, något av en nyckel för det meriterade danska laget som har Ida Bobach, silvermedaljör på medeldistans på andra sträckan. Och Maja Möller Alm som har tagit två medaljer under det här VM:et, visserligen i sprintdistanser. Ja, nej, Danmark är verkligen att räkna med som sagt. De har inte haft, de har inte vunnit någon medalj. Varken på dam- eller herrsidan sen det här nya formatet som sagt introducerades med tre sträckor 2003. Och här ser vi att löparna redan i vissa fall börjar gå. Det är väl snarare så att bilden ljuger lite grann här. De är vältränade de här tjejerna, men det är väldigt tufft uppför på sina håll. Ja, som vi ser här så är det uppför till den första kontrollen där man har alltså tre alternativ. Och löparna vet naturligtvis inte vilken som har vem. Eller vem som har vilket alternativ. Så kanske. Här är det ju tacksamt att ha den första, den närmaste och ligga bra till. Medan en del som springer omkring då kanske upptäcker, oj, där stämplar hon och försvinner. Ja. Och vart ska jag? Vidare. Som sagt, det kommer att skilja en del mellan de här gafflingsalternativen så att jag tror har man den snevaste vägen här till en början upp till den sjätte kontrollen som vi ser där norrut så kan det vara frågan om kanske en minut gentemot den som får det tuffaste alternativet. Ja, många GPS-signaler än så länge.
Men det kommer att sprida ut sig redan under denna första sträcka. Det ser ibland lite enkelt ut den här orienteringen på kartan så här med, man tycker, en hel del gult öppna alpängar, men det flyter samman också med skogen i ängskog, så att det blir svårläst ändå. Jag hoppas och tror att vi kommer att få bilder från den andra kontrollen, och där kommer vi då se hur terrängen ser ut för det mesta i det här stafettområdet. Och sikten är lite nedsatt, vilket gör det hela svårare, men framförallt så är terrängen väldigt brötig och stenig på sina håll. Sen gäller det att kunna sträcka ut däremellan när man kommer ut på alpängar, lite stigar förstås. Så tempoväxling. Vi ser här hur Ryssland, Danmark, Norge bland annat hade den första av de här tre första kontrollerna och tjänar lite grann på det på väg mot andra kontrollen. Ja, de bör dyka upp först vid den andra. Emma Klingenberg alltså i täten före Norges Heidi Baxtervold. Även ryskan Julia Novikova är med i det gänget som har haft den lite snällare första kontrollen. Och Helena Jansson, hon håller till i den där gröten nere till höger någonstans. Det är till och med så att de löpare som har längst till vänster här som alternativ, allra längst ner, de hade kunnat springa ett vägval till vänster från nerifrån starten. Här ser vi en ganska typisk bild av terrängen. Här ser vi det. Andra kontrollen. Och Emma Klingenberg från Danmark som har tagit täten. Klingenberg som är främst sprintlöpare av världsklass. Håller mycket hög fart. Lite större frågetecken för henne som skogslöpare på skogsdistanserna, de längre. Men här har hon börjat bra. Såg även Norge där fram. Och Ryssland. Ryggtavlan här på den ryska löparen som är Julia Novikova. Här kommer Schweiz med Sara Lüscher. Det är även där såg vi Helena Jansson för Sverige röra sig fram mot branten där hon just har varit tillsammans med Finland. Ukraina, Australien, Slovenien, Nya Zeeland, Storbritannien. Någorlunda tätt alltså än så länge vid den andra kontrollen på damernas startsträcka. Vacker miljö? Ja, för oss som sitter och tittar på det här på bildskärmen är det en vacker miljö. För tjejerna är det jobbigt. Som sagt, den här terrängen, den är oerhört krävande. Och det här är då en repris, snabbspolad på hur lagen sen rörde sig i terrängen. Gafflad tredje kontroll. Olika alternativ då, även upp till fyran. Och så Norge som gick loss till femman, sexan. Heidi Baxtervold, före Sverige Helena Jansson och Schweiz, Danmark. Och det är ju faktiskt de fyra favoriterna på en gång. Här har vi då en bild på Norge, Baxtervold som har stämplat. Norge är alltså regerande världsmästare, men utan den som avslutade för dem i fjol i Finland, nämligen den meriterade Anne-Margrethe Hausken Nordberg. Anne-Margrethe som ska föda sitt andra barn, och det är anledningen till varför hon inte är med här. Hon har inte gett upp sin karriär utan kommer säkert att finnas med i de här sammanhangen nästa år när tävlingarna då, VM-tävlingarna, går i Inverness uppe i Skottland. Ja, det dröjer. Hon fick ett skapligt försprång där, Heidi Baxtervold. Hon fick det delvis beroende på att hon hade innerspår i de här bägge gafflingarna fram till den sjätte kontrollen. Och här kommer Helena Jansson. Bra. Ja, så Helena Jansson här tillsammans med Lettlands Aja Skrastina. Men här uppe en bra bit efter. Ja, hon är nästan en och en halv minut efter. Men som sagt, rejält gafflat, som det heter på orienteringsspråk. Olika banalternativ. Sara Lüscher från Schweiz.
Och Schweiz där... som för första gången sedan 2003 får klara sig utan Simone Nigli, damorienteringens suverän på 2000-talet. Men de har ju fått fram en bra ersättare i Judith Wyder som var trea på långdistansen och som vann sprinten. Danmark här med Emma Klingenberg. Då har vi egentligen räknat in alla de favoriter, de som vi trodde mest på från början. Nämligen Schweiz, Sverige, Norge och Danmark. Gamla storlaget Finland har ju inte rosat marknaden varken på dam- eller herrsidan under det här VM:et. Här har vi Heidi Baxtervold nu i ensam majestät. Vid den sjätte kontrollen ska väl det vara. För det här är femte där det fortfarande rasar in lag. Baxtervold vid den sjätte kontrollen som vi såg åtminstone 400 meter längre ner på sluttningen. Ganska stora skillnader mellan damlagen tidigt. Ja, det är en svår inledning på den här stafetten. Dels så är den väldigt kuperad inledningen. Det är brötig terräng, svår orientering och väldigt mycket gaffling. Och det sammantaget har gjort att det har blivit en jättestor spridning. Helena Jansson från Sverige med Lettland i ryggen smyger ut från den sjätte kontrollen. Ska då ner på Alpängen mot sjunde kontrollen. Varvningen vid målet efter ungefär halva banan och sen ge sig upp i bergen igen. Och här har Sara Lyscher gått bra ner till den svåra sjätte kontrollen. Och här alltså i ledning ute på Alpängen. Där nere ser vi målområdet. Hon ska alltså inte växla utan varva vid målet. En bit snitsling här för ledande Heidi Baxtervold från Norge. Och vi ser här hur stenbundet det är i botten när stenen kryper fram här. Här kommer Jansson jagande för Sverige. Helena Jansson som alltså har tagit 12 VM-medaljer totalt, varav 6 stycken i stafett. Men av dessa 6 stafettmedaljerna hon har så har hon inget guld. För hon var inte med så tidigt som 2004 när Sverige vann sitt senaste guld. Nu har Helena tagit in en del här. Nu är hon bara 40 sekunder efter. Och Lettland, Aja Skrastina, går ju också riktigt bra här. Ja, där gjorde Norge en liten krok på den här luriga sjätte kontrollen som kostade en halv minut ungefär. Så kommer Ida... eller Emma Klingenberg för Danmark. Håller ihop det riktigt bra så här långt. Sen har vi också Sofia Hajanen, finskan, på gång. Alltså 5 lag här och spridningen är 1 minut och 27 sekunder på knappt 2 kilometers orientering. Ja, förklaringen som sagt är att det är väldigt svårlöpt terräng. Det är svår orientering och det är väldigt många gafflingsalternativ. Det är alltså VM-nivå. Ja, verkligen. Emma Klingenberg här för Danmark. Den garanterat snabbaste på den här startsträckan om det handlade om stadsmiljö. Asfalt, sprint. Här ska vi ha, tror jag, Ukraina på gång med Olga Panchenko. Och bakom henne så är det Ona Raffos för Spanien. Ryssland har stämplat in som 7a, 1:47 efter där, följda av Ukraina. Här ser vi då hur Norge, lite osäkert där för ledande Baxtervold upp till hennes åttonde kontroll. Medan Sverige och Schweiz särar på sig. Sveriges Helena Jansson hade det vänstra, lite längre alternativet där. Och det var därför hon kom efter. Och på sluttningen till nian missade alltså Heidi Baxtervold. En liten sväng. Såg inte kontrollen och blev upphunnen. Men titta här på stackars Finland. Finland här som är alltså fram till nian.
Men vad sker med Finland? Hon ska inte ens dit. Hon vänder tillbaka. Hon hade inte varit vid åttan. Nej. Så kan det gå när man kanske går efter någon rygg i skogen. Inte ser sig för. Inte använder kartan. Det är kropp och hjärna, denna sport. Här har vi den nionde kontrollen. Det är upp till den här lilla gropen. Och här är det riktigt, riktigt brant. Ja, vi ser alltså ett ledarlag i VM i orientering som kommer småjoggande upp här. Till och med gående Backstevold bakom för Norge. Och det är Sara Lüscher för Schweiz som såg klart piggar ut här. Ja. Backstevold ser väldigt seg ut. Kuperingen säger en hel del. Kanske inte heller att syns hur tufft det är upp här. Men Backstevold för trött. Backstevold lite trött naturligt eftersom nu har de avklarat ungefär halva berget. De har halva kvar och sen bär det ner för till målet där man har ungefär 10 minuters löptid kvar. Och två lag som fått en rejäl lucka där. I regnet uppe i Dolomiterna, berglandet. Ytterligare en promenad här i skogen. Ytterst tufft läser in. Inte vägen mot kontrollen där. Där in från sidan kommer Helena Jansson in. En minut efter. Och här uppe vid tionde kontrollen så är inte kuperingen över. Det fortsätter och de är trötta. Ja, mot bakgrund av hur vi ser dem springa på en del andra ställen. Här ska vi se lite grann igen då. Se på Finland. Hittar inte åttan. Snurrar vidare tillbaka. Bort mot nian till slut. Men har inte tagit åttan. Måste vända tillbaka till den åttan och sen till nian. Och det här är alltså löpare i världsklass. Det är stressande också att se sina konkurrenter i skogen, se ryggtavlor, människor som rör sig åt olika håll. Och det här är då växlingen. Vi får upprepa att det här är inte live. Det här är en återgivning av damernas första sträcka där Sara Lüscher för Schweiz växlade först. Och Schweiz då med Sabine Hauswirth och Judith Wüder som ska ta vid. En skön känsla komma in som etta efter en startsträcka på en VM-stafett. Ja, självklart är det så. Hon är ju väl medveten om att det har varit mycket svårigheter som har ställt till en hel del problem för samtliga löpare. Men Sara Lüscher har klarat det bäst utav alla. Och nu skickar hon alltså iväg Sabine Hauswirth här. Som också är en pålitlig stafettlöpare. Och sen har man då farliga Judith Wüder på den sista sträckan. Men bakom här nu så väntar alltså Danmark och Sverige. Klingenberg har gått bra på slutet. Rusat ner för berget. Några meter före Helena Jansson. Och här finns även Lettland med. Och nu är inte avståndet så överdrivet stort. Vi ser här. Schweiz, eller Danmark 31 sekunder efter Schweiz. Sverige ytterligare ett par sekunder. Och då skickar Helena Jansson ut världsmästaren på medeldistans. Annika Billstam ut på den andra sträckan. Och hon rusar ut där tillsammans med Ida Bobak som tog silver på medeldistansen. Danmark, Sverige vid sidan av varandra på jakt efter ledande Schweiz. Så här kommer Backstevold. Heidi Backstevold från Norge. Som ledde tidigt under startsträckan men fick problem, tröttnade lite grann och kämpar här för en är det femte eller sjätte plats? Det är en femte plats. Heidi Backstevold.
inför Norge. Alltså Bakstevold. Och då är Norge fjolårets världsmästare. 1.44 efter, och hon såg väl inte överdrivet nöjd ut med det där. Promenera omedelbart bort. Här får vi antagligen se varför. Ser henne ner mot den 12:e kontrollen. Lite problem där, men får den. Svänger sen ut för. Ner i sänkan. Får en ytterst problematisk väg på den korta sträckan. Mot 12:an där, från 11:an till 12:an. Och sen ner, och då ser vi hur långt före i terrängen som ledande Schweiz var in mot målet. Handlar om 400-500 meter. Ja. Här har vi det efter sträcka 1. Schweiz, Danmark, Sverige, Lettland. Och där räknar vi väl inte med att Lettland ska hålla den stilen stafetten ut. Utan favoriterna här är Schweiz, Danmark och Sverige med Norge jagande. Finland 8, hela 5.55 efter den där jättemissen på slutningen av Sofia Hajanen. Här ute på andra sträckan. Danmark i ledningen. En stark start på denna sträcka av Ida Bobach. Och Danmark som alltså har en oerhört bra utveckling, framförallt på damsidan, men även herrarna som har gått bra i det här VM:et. Ja, med två man på pallen i sprintloppet. Sören Bobach som vann och Tue Lassen som kom trea. Bägge två springer herrarnas stafett om ett litet tag. Men här ser vi varför hon fick luckan. Inner spår till 4:e kontrollen, gafflat alltså. Och en klart snabbare väg bort till 5:an än till exempel då Annika Billstam för Sverige som vi ser där med det yttersta, det längsta alternativet till 4:e kontrollen. Vi ser också hur Schweiz gör en liten krok på sin 4, vilket väl bör innebära att Annika hinner i fatt. Men Ida Bobach går ju jättebra här. Redan en minut har det gått sedan hon var där vid den 5:e kontrollen. Här kommer då Billstam för Sverige tillsammans med lag nummer 3 som är Sabine Hausfeldt från Schweiz. De är alltså 1.26 och 1.28 efter, men en del av det här har då orsakats av Gafflings alternativ. Det här är nere vid 6:e kontrollen. Nästan 500 meter längre ner på slutningen. Dit kommer Ida Bobach. Lite osäker, men får syn på kontrollen. Får hoppa ner för branten här. Och nu blir det snabbare löpning för henne, för nu ska det bära ut på Alpängen på väg ner mot varvningen. Stenbundet i skogen här som synes. Den där lilla tveksamheten kostade trots allt lite tid. Här gör vi ett rejält hopp i handlingen, för vi är fortfarande inte live, utan producenten har klippt fram till slutet av denna sträcka. Och Annika Billstam som tog över under den andra halvan av den här andra sträckan i VM-stafetten. Och gick till ledning före Danmark. Hon har gjort en lika bra avslutning här i stafetten som hon gjorde på medeldistansen. Gått oerhört starkt. Hon låg igen en halv minut efter Ida Bobach ett tag. Världsmästare innan från i förrgår alltså på medeldistansen. Annika Billstam gör ännu en suverän insats. Vi fick inte riktigt se då hur det gick till på banans andra halva, men att hon gjorde det, det är helt klart. Är några sekunder före Danmark och skickar ut Tove Alexandersson på den sista sträckan i ledning. Men jagad av den här säkra danskan Maja Møller Alm, som har tagit brons på sprint, silver mixstafett och varit sexa på medeldistans i detta VM. En uppgörelse alltså på slutsträckan här mellan Sverige och Danmark. Ja, och vi väntar här på Schweiz också. Där har vi Schweiz 2:16 efter. Ja, men det är inte omöjligt för Judith Wyder att springa in. Det behövs inte så stora misstag där framme för att vi ska få Schweiz också inblandat i en segerstrid. Extremt exciting right now. Because
Men alltså ett ytterst intressant läge ut på slutsträckan med Sverige i ledningen. Med Tove Alexandersson i ledning. Och här har vi hur de rörde sig ut på slutsträckan med Alexandersson på den korta gafflingen till ettan. Skaffade sig en ledning före Danmark. Och nu är vi, så vitt jag kan förstå, live. För Alexandersson har fått problem på sluttningen uppe vid banans fjärde kontroll. Och Judit Wyder för Schweiz är just nu i ledningen på slutsträckan vid banans femte kontroll. Rusar snabbt ner på sluttningen på väg mot sexan. Och hon är följd av Danmarks Maja Alm. Här händer det saker, Anders. Ja, det har hänt saker på varje sträcka inledningsvis här. Och som sagt, det är väldigt svårorienterat. Det är en brötig, ogästvänlig terräng. Och det är mycket gafflat. Så det gäller verkligen att hålla ordning på sin orientering för att man ska kunna gå prickfritt. Och vi kan konstatera att Alexandersson har gjort ett rejält misstag. För hon var i ledningen på väg upp mot den fjärde kontrollen. Där hon har missat stort. Och hon håller inte ihop på denna VM-stafett, precis som hon inte heller gjorde i fjol. Då konstaterade du, Anders, att hon var mentalt och fysiskt slut efter en lång VM-vecka. Vad tror du om det här nu? Ja, nej, men som sagt, det är väldigt svårt. Och här gör de väl ytterligare misstag på den här svåra sjätte kontrollen, om det är henne vi väntar på. Nej, det är nog Judit Wyder vi väntar på. Ja, nu är vi vid sjätte kontrollen. Det har alltså hänt saker. Här kommer Alexandersson in och nu har hon bommat och är förstås förbannad. Ja, men 1:17 efter, det kan fortfarande hända saker. Om man har Alexanderssons klass så kan det hända saker, men hon är stressad nu. Ja, självklart. Hon har säkert bommat ett par minuter. Vi får se här vad hon har gjort för någonting. Alexandersson alltså i ledning till banans tredje kontroll. Där tar hon den. Hon ska sen till den mittersta av de här fjärde kontrollerna. Går upp på sluttningen. Ska alltså till gropen in där, men kommer helt snett på de här högt belägna alpängarna och är alldeles för högt upp innan hon viker ner. Ta kontrollen. Och där såg ni vad som hände med Danmark och Schweiz under tiden. De är förbi. Och på väg ner mot varvningen. Dock så såg vi att Schweiz Wyder var ute till vänster på den här sträckan till sjätte kontrollen. Maja Alm smiter in från rätt håll, ja. Ja, det händer jättemycket i den här stafetten. Det växlar hela tiden. Och det visar också stressen för de här löparna. De slåss om VM-guld. Det är ingen vanlig bondtävling. Nej, det är absolut inte. Vi får hoppas att Tove får den här svåra kontrollen. Så en minut, som sagt, är inte på något sätt omöjligt för henne att plocka in på Danmark. Hon har ju sån kapacitet, Tove Alexandersson. Men här kommer hon i alla fall. Jajamän. Hög fart, bra. Rakt ner. Kan hon knyta till det här nu och göra ett bra lopp efter den där? För bommen på fyran, den var ju kanske 2 minuter. Men vad är Judit Wyder? Då har Schweiz bommat. Ja, vi har konstaterat det tidigare. Det händer väldigt mycket under damstafetterna. Det görs fler misstag än bland herrarna. Vi får se. Ja, vi får se. Det kan... Där kommer Judit Wyder och hon har gjort en rejäl miss på den här. Jag upprepar det, jättesvåra kontrollen som förmodligen herrarna kommer att ha också. Alla missar. Den som kanske då inte har missat så mycket är Danmarks Maja Alm. Vi såg henne passera. Vi ser här Alexandersson jaga för Sverige. Och nu är det satsning från Tove. Det är det absolut. Och när hon kom ut där på alpängen så såg hon förmodligen Maja Alm och vet exakt avståndet. Och nu, om inte för vid passeringen på målområdet, så kommer hon exakt få veta avståndet till Maja Alm. Hon kommer också få veta att hon ligger före Schweiz. Ja, det rör sig om drygt en halv minut. Tove har alltså gått urstarkt här ut för berget efter sin bom. Ja, det har hon gjort. 33,5 sekunder och där nere kommer Judit Wyder som var i ledningen för bara ett par minuter sedan. Och nu har gjort sitt misstag. Det är ändå av allt att döma de här tre länderna för medalj. Ja, Norge ligger lite för långt efter. De är väl en 4 minuter efter och det tar de inte in. Det tar inte Mari Fasting in på den här trion. Alltså Danmark, Sverige drygt halvminuten efter. Schweiz 1 minut efter. Här Tove Alexandersson
jagar. Vi är i direktsändning. Det är en halv sträcka kvar. Ungefär halvvägs löpt alltså för Alexandersson i denna slutsträcka av VM-stafetten 2014. Nu ska de alltså upp och ta de här, någon av de här tre eller två kontrollerna där den finska tjejen Sofia Hajanen bommade så våldsamt. Där är det också svårorienterat. Sen ska de upp för det här jätteberget också. Och det kommer att ställas ytterligare stora krav på de här tjejerna innan de är i mål. Både fysiskt och orienteringstekniskt. Men det som är lite speciellt här nu på den sista halvan av banan, det är att det är inga gafflingar. Nej. Nu har de samma bana. Vet de om det? Här kommer då Norges Mari Fasting. Hon är då 5 minuter efter, va? 5,5 minuter ja. Efter på fjärde plats. Det ska ju till ett mirakel för att de regerande världsmästarinnorna från Norge ska kunna få medaljkontakt här. De måste göra stora misstag i täten. Det kan i och för sig ske när de stressar varandra framme. Ja, om de får kontakt, och särskilt Tove då. Nu ska vi se vad Schweiz har gjort på den här kontrollen. Ner på bergssidan, läser in sig mot stigen nedanför, letar sig upp. Under tiden smiter Alexandersson förbi, upp på andra plats. Och här kommer Finland, Minna Kauppi. Varken Finland eller Kauppi har gått bra i det här VM:et. Dock på en femte plats. Man kan ju konstatera att Norden dominerar stort här tillsammans med Schweiz. Minna Kauppi har gått in nästan 2 minuter på Maja Alm som ledde vid den här kontrollen. Så hon har börjat det här loppet jättebra, Minna Kauppi, men ligger ju alldeles för långt efter. Där gör väl Danmark någonting, va? Gör de inte det? Jo då, visst gör de det. Hon har varit ytterst nära kontrollen. Maja Möller Alm för Danmark. En liten grop på sluttningen upp. Hon kan inte ha strukit förbi den enligt GPS med mer än 10 meter. Nej. Ni inte sett den. Under tiden går Alexandersson av allt att döma rakt på den kontrollen med Judith Wyder strax bakom. Och då kommer de alltså antagligen att vara 3 stycken med ögonkontakt. Det kommer inte skilja mycket när de väl har stämplat vid den kontrollen. Och det är 3 löpstarka tjejer. Finns det någon som kan springa ifrån de andra i den här miljön? Ja, det är väl tveksamt. Det är väldigt tveksamt. Jag tror ändå att den här avslutningen gynnar Tove Alexandersson eftersom det är mycket nedför. Hon kan sträcka ut, det har vi sett tidigare på de här alpslutningarna. Och tror jag blir väldigt svår att tas med om det drar ihop sig till en spurtuppgörelse. Ska ändå komma ihåg då på tal om löpning, snabblöpning, att Judith Wyder är guldmedaljör på sprinten i detta VM. Ja, men här är en helt annan typ av löpning. Den här uppgörelsen som de får om de nu kommer tillsammans på slutdelen av loppet, det är nästan bara utför. Och jag tror att där kan Tove Alexandersson släppa loss på ett lite annat sätt än vad Maja Alm och Judith Wyder kan göra. I vilket fall inbillar jag mig det, hoppas det. Och jag tror även på att det är på det viset. Men det gäller ju som sagt att hålla kontakten ända in mot slutet för Toves del för att det ska bli som här ser vi en närbild på vad som händer. På väg alltså upp från målområdet och varvningen. Danmark stryker förbi den där lilla gropen. Alexandersson in, tar den. Samtidigt som Danmark och Schweiz. Det här är ytterst rafflande, Anders. Ja, det är det verkligen. Det är det verkligen, verkligen. Och det här är inte tätstriden utan vi väntar på Norge och Finland upp till varvningen. Klart efter de 3 ledarlagen. När vi pratar om de 3 ledarlagen också så är de representerade av de 3 medaljörerna på sprintdistansen. Judith Wyder som vann sprintdistansen. Tove Alexandersson var 2:a. Och Maja Alm var alltså 3:a. Det är tjejer som kan det här med fart. Det är tjejer som har hela registret och är bra både på Venedigs gator och uppe i den här bergiga, steniga, bökiga alpterrängen. Norges Mari Fasting har gjort ett bra VM. 5:a medeldistans, 4 lång. Men det hjälper inte. Här får vi se nerifrån målet faktiskt. Kamera på långt håll. De 3 tätlagen kämpande snett över en alpäng.
och ska väl upp till banans tionde kontroll i en ganska tuff stigning. Det är en gåbacke för vanligt folk. Jag vet inte om ens det här gänget klarar att småjaga upp för till den här kontrollen som vi kommer att få bilder ifrån. Och Judith Wyder först. Kan du se någonting på löpningen? Vad tycker du som gammal löpare? Är det någon som ser piggare ut? Nej, men uppenbarligen är Judith Wyder den som är mest offensiv. Och även om det bara är frågan om några meter så har hon tagit ett initiativ här. Och nu bär det upp för en lång, lång stigning. Och det är på det här berget ett par tre kontroller som det ska avgöras. Kör de några egna vägval också eller? Ja, det gäller ju inte bara att springa efter Judith Wyder. Vi ser hur Tove springer lite till vänster där. Kom ihåg nu vad Thierry Jojo säger. Att titta på kompassen åtminstone var 20 sekund. För det är så lätt att komma ur riktningen. Man tror att man springer i rätt kurs men går lite snett. Titta på kompassen hela tiden nu Tove. Där alltså upp till den tionde kontrollen. Det finns lite att läsa på där men det är inte mycket utan det är att hålla riktningen. Kanske man kan studsa mot den där branten. Till vänster före kontrollen. Ja, och det är kanske det Tove ville göra när hon gick upp lite mer vänster än de andra. Och här väntar vi efter denna i princip gåbacke upp genom skogen här till den tionde kontrollen. Ska väl kanske ta någon minut till här av getingsur eller flugor. Knakar i skogen. Vem kommer först? Wyder var ju offensiv där nere vid åken, vid ängen. Ja, men det som hände var ju att både Wyder och Maja Alm gick lite höger. Tove höll en annan kurs och möjligen var det så att hon riktade in sig på den där branten för att få en säker hållpunkt in mot kontrollen. Här ser jag i alla fall någon kämpande upp. Det ser inte svenskt ut det där, eller? Det ser schweiziskt ut va? Och där kommer Tove. Ja, då litar hon på sig själv. Är de trötta här? Judith Wyder, Tove Alexandersson, Maja Möller Alm. Vi kan väl kalla dem för samlade. Absolut. Och nu är de väl medvetna om att de har en gemensam avslutning. Nu är det mycket taktiska griller antagligen som far genom huvudet på dem. Hur stark är Judith Wyder i spurten tror jag Tove tänker på. Ska jag behöva lägga in en offensiv tidigare än mot den näst sista och sista kontrollen. Jag tror att hon gör klokt i att hålla sams med Judith Wyder och Maja Alm. Och vi ser här också starka avslutning. Vi ser här också sträckan till 11. Riktigt, riktigt tufft. De går alltså längs en bergssida med gott om raviner. Ska man då hålla upp vänster, springa mer uppe på berget eller lägga sig längs med höjdkurvan längs med bergssidan? Det vita här som vi ser ser ut som en sorts liten väg uppe på berget. Det är alltså ingen väg, inte heller en stig, utan en gammal skyttegrav från första världskriget har vi fått veta. Och ni kan samtidigt se vid banans nionde kontroll hur fyran i tävlingen Norge kämpar sig upp där. Det här står mellan tre länder. Och Sverige är ett av dem. Hur Minna Kauppi också bommar den åttonde kontrollen. Det har varit Finlands öde, det där partiet av banan där Sofia Hajanen alltså bommade bort 5 minuter ungefär på den inledande sträckan. Ja, nu verkar Tove ta ett initiativ här om man nu ska gå efter de där plupparna. Medan Maja Alm verkar ta ett eget vägval, gå ut vänster eller vad blir det, nordöst ut och kanske vill följa den där bergskammen istället för att ge sig in i och upp för den värsta sluttningen. Och det tror jag är ganska bra. Det kan vara jättebra det utav Maja Alm. Här är vi tillbaks nere på Alpängen vid varvningen halvvägs på den här slutsträckan. Får se ett par andra lag som omväxling. Det är väl nummer 9 är Ukraina. Nummer 12 är Lettland. Lettland som var med bra länge men har tappat
en del, precis som vi trodde. Vi kan ju också notera att banläggaren har tippat vinnartid på de respektive sträckorna på damerna för 33 minuter. Det har spruckit med 3 minuter, så att det är betydligt tuffare än vad man hade räknat med på förhand, den här uppgiften som tjejerna har. Ytterligare en gång får vi se då. Norge och Finland. Mina Kauppi missar där. Går med Norge en bit innan hon vänder. Vänder igen. Och plötsligt så fick Norge kanske 200 meter i terrängen. Norge här på väg upp mot banans tionde kontroll, där alltså tätlagen har varit för en bra stund sedan. Och nu går Maja Alm för Danmark ett vänstervägval uppe på berget till banans elfte kontroll. En ganska lång och tuff sträcka, medan Sverige och Schweiz håller sig med på bergssidan. Här kanske vi får se det då. Ut från tionde kontrollen. Där de särar på sig. Den danska flaggan på ett vänsteralternativ. Vill ta höjden direkt. Vill kämpa sig upp för berget för att sen kunna springa bergsås ut mot elvan. Det är tufft gjort av henne att välja att inte gå med de andra två. Ja, hon kanske kände det att hon inte riktigt orkade med, och då tar hon en chans att gå sin egen väg. Även om jag tror att det vägvalet som Schweiz och Sverige tog är det bästa på den här sträckan. Om man är stark får man väl nästan säga. Om man är stark, ja. Och är det några som är starka i det här gänget så är det nog Judith Wyder och Tove Alexandersson. Mina Kauppi, som alltså tappade kontakt med Norge efter att ha gjort en strålande bra inledning på sin sista sträcka. Titta bakåt, aldrig ett gott tecken egentligen. Hon är trött, Mina, i det här läget. Oj, oj, oj. Ja, det är väl inte den Mina Kauppi vi har vant oss att se. Hon som har fört Finland till seger i VM-stafetten så många gånger. 5 stafettguld. Ja, men frågan är om inte Mina är den som har öppnat den här sista sträckan bäst utav alla tjejer. Sen gjorde hon den där minuten där på den åttonde kontrollen, men fortfarande tror jag hon är tidsmässigt i nivå med Tove, Judith Wyder och Maja Alm. Vi såg Norge här 4:55 efter. Det var faktiskt över 5 minuter nere vid stadion för en stund sedan. Här ser vi Danmark-Schweiz och hur Tove Alexanderssons GPS plötsligt har försvunnit från bilden. Jag tror vara ganska förvissad om att hon ligger där tillsammans med Schweiz. Ja, hon har definitivt inte försvunnit från terrängen. Nej då. Och att det där vägvalet som Maja Alm tog förmodligen är något långsammare. Ja, ska ändå bli spännande att få se en bild på Tove Alexandersson här då. Ytterligare ett spänningsmoment att GPSen plötsligt försvinner. Det är ju high tech det här numera. Allt måste fungera. Fortsatt GPS-bild. Schweiz på det rakare alternativet. Danmark uppe på åsen med kanske lättare löpväg, men Schweiz här då förhoppningsvis tillsammans med Tove Alexandersson på väg in mot banans elfte kontroll på denna slutsträcka i orienterings-VM. Alltså Sverige i guldstrid, om ingenting har hänt, med Tove Alexandersson. Det här är en bild på Mina Kauppi. Ja, hon gick alltså ut 8 minuter efter täten på den här sista sträckan. Och har tagit in nästan en minut. Ja, till och med drygt en minut har hon tagit in på Schweiz, Sverige, Danmark. Finland som är på jakt efter fjärdeplatsen då. Och det finns väl stora möjligheter att Mina Kauppi ska hinna i fatt Mari Fasting. Här ser vi då Schweiz, förhoppningsvis med Tove Alexandersson. GPSen alltså inte med där uppe för Tove. Danmark inte långt efter. Nej,
Marianne fick en jättebra ingång till den här kontrollen och ligger på den där höjdryggen och bara följer den, antagligen betydligt mer lättlöp där än vad det har varit för Judith Wyder på det mer raka alternativet. Och då är det bara 3 kontroller kvar av denna VM-stafett. Och vi ska väl få en tv-bild snart. Det hoppas vi på väldigt mycket. Och vi hoppas på Tove Alexandersson. Det tål att upprepas. Sverige har alltså abonnerat på VM-medaljer genom åren. Missade den för första gången i fjol. När Alexandersson inte gick så bra på slutsträckan. Blev 4. Sverige har tagit medaljer jämnt men inget guld sedan 2004. Med då Carolina A. Höjsgård på slutsträckan hemma i Sverige. I Sverige-VM. Nu är de på väg ner här på bergssidan och får sen en rejäl utförslöpa till den 13:e kontrollen efter 12:an. Förbi branter, stenar. Vi ska väl ändå utgå från att Danmark här har ögonkontakt. Absolut har de det. Räkna inte bort Maja Alm. Absolut inte. Och vi har säkert Tove Alexandersson med där. Också. Så det blir de 3 som kommer att göra upp om det. Plötsligt är även Norge offline. Löparna blir offline hela tiden. Ja, ska vi säga att chanserna att Tove Alexandersson är med här tillsammans med Schweiz, de är 95-99%. Ja, jag tror inte att Tove Alexandersson hittade på något eget där till den 11:e kontrollen utan följde Schweiz, eller om det var tvärtom att det var Schweiz som följde Tove Alexandersson, men att de är tillsammans, det kan vi nog vara ganska övertygade om. Och då är det bara några minuter kvar av denna ytterst rafflande VM-stafett för damer. Schweiz, Danmark och vi utgår ifrån även Tove Alexandersson i den tätgruppen med en trasslande GPS-funktion. Och en ganska klurig 13:e kontroll där, alltså den innan den sista. I hastigheten kan det vara lätt att göra ett litet misstag där. Och där är blågult, men alltså inte Tove Alexandersson utan ska det vara Ukraina som ser ut så där. Och Storbritannien. Men de ligger en bra bit efter i terrängen, de här lagen. Ja, Anders. Här ser vi nu en GPS-funktion på Sverige. Här ser vi Tove Alexandersson. Den GPS som försvann. Då hittade hon på något eget där och bröt sig bort ifrån Schweiz. Ja. Och gör bort den här VM-stafetten. Ja. Vad är det som gör att Tove Alexandersson samlar medaljer men missar gulden? Hela tiden. Ja, det var märkligt att hon inte följde med Judith Wyder där. Hon gav sig ut på ett eget stråk. Ja, som sagt, löparna här, alltså både Danmark, Schweiz och Sveriges sista sträckslöpare får ju en massa taktiska funderingar i huvudet där vid den 10:e kontrollen. Och Tove kanske kände att hon var lite fysiskt underlägsen Schweiz, det kan vara så, och ville satsa på ett eget vägval. Men bommade ju bort sig då istället. Det har ju gått nästan 2 minuter för henne. Hon har förlorat nästan 2 minuter mellan 10:e och 11:e kontrollen. Hon gjorde alltså ingen bra slutsträcka heller i fjol, där vi trodde väldigt mycket på Sverige i upplösningen. Men det blev en plats precis utanför prispallen då. Och här blir det ju inget guld, det ser vi tydligt, för nu är Schweiz framme vid den näst sista kontrollen med Danmark strax efter. Det är alltså rödvitt mot rödvitt här i täten, medan blågult då tyvärr har tappat kontakten. Får vi nu se alldeles strax upplösningen av detta? Ja, att de här bägge tjejerna, Judith Wyder och Maja Alm, är duktiga löpare. Det visade ju sprintfinalen i Venedig där Judith Wyder segrade. Maja Alm kom på en 3:e plats. Så att det blir en jättetuff uppgörelse det här mellan de 2 tjejerna och nationerna. Och
tyvärr då utan Tove Alexandersson. Och här väntas det vid sista kontrollen. Nu ska det smälla till. Är det ändå Schweiz? Är det Wüder som har hållit i taktpinnen här på slutet? Här kommer Schweiz. Judith Wüder stämplar före Maja Alm. Är det här avgjort eller har Alm någonting att ge? Inte har de väl det, va? Det här är 30-40 meter. Ja, nej, det är för mycket. Hade det varit någon annan än Judith Wüder så möjligen. Men det blir schweizisk seger. Och det är oerhört starkt utav Schweiz att komma tillbaks på det här sättet. Eller rättare sagt göra den här insatsen utan Simone Nigli. Judith Wüder har axlat Simone Niglis roll i det schweiziska laget och har blivit på så kort tid det ankaret som man väl hade trott Schweiz skulle kunna få i Judith Wüder, fast först om ett antal år, inte redan nu. Men så bra de springer, schweiziska tjejerna. Världsmästare inom i stafett 2014. Schweiz före Danmark och det blir ungefär 10 sekunders marginal. Det här var de två lagen vi pratade om tillsammans med Sverige och ja, Norge. Det var, kan vi säga, favoriterna som höll, även om det har varit en väldigt svajig stafett. Både Danmark, Sverige och Schweiz har gjort en hel del misstag. Och tyvärr då för Sverige, den som gör de största misstagen i den här stafetten, det är slutsträckslöparen. Det är Tove Alexandersson. Ja. För att Annika Billstam före där och Helena Jansson på startsträckan, de gick stabilare. De gick väldigt bra, de bägge. Väldigt bra, särskilt Annika Billstam som igen gjorde en sån fantastisk avslutning på sin andra sträcka. Ja. Schweiz alltså. Sara Lüscher, Sabine Hauswirth, Judith Wüder. Överlyckliga segrare här uppe i Campo Mulo i de italienska Alperna. De fortsätter att vinna guld utan Simone Nigli som vi alltså har nämnt tidigare. Och vi väntar fortfarande på Tove Alexandersson. Varför valde Alexandersson att inte gå med Wüder? Ja, det är den frågan vi ställer oss. De hade samma bana. Visst, och det var hon väl medveten om. Så att någonstans så måste ha fått funderingar om att hon hade på känna att hon hade behövt avgöra loppet innan spurten och lita på sin egen förmåga till just den elfte kontrollen. Men Tove har ju en eminent löpförmåga. Tror hon inte på sig själv i det här läget eller är hon sliten? Ja, vem vet. Men vi får väl höra mer efteråt. Det har ju varit en lång VM-vecka. Hon har sprungit sprint, hon har sprungit långdistans, hon har sprungit medel. Det har Judith Wüder också gjort. Ja. Ja, hon sprang inte medeldistansen. Ja, hon sprang inte medeldistansen. Nej. I förrgår. Nej. Jag tycker just den här avslutningen med Toves förmåga att släppa loss de långa benen. Det borde ha passat henne perfekt och hon borde ha känt en trygghet i just det. Även mot en sån tjej som Judith Wüder. Och Helena Jansson, en stor entusiast, alltid med ett leende på läpparna, klappar och är glad trots allt. Känner de så? Alla tre. Knappast Alexandersson i det här läget. Hon är nog aningen missnöjd, för det här är en tjej som hatar att förlora. Ja. Och det blev över 2 minuter i mål efter. Ytterligare en VM-medalj får väl då ändå säga. Brons för damerna. Som vi snabbt lämnar. Raskt hamnar vi på herrstarten. Och då ska vi väl in. Då får vi följa herrtävlingen live. Vad det verkar. Ja. Så blev det. Damtävlingen drog ut så pass mycket på tiden gentemot vad man trodde. Går rakt på, lämnade ryggen på de svenska bronstjejerna för att ställa oss vid start på herrtävlingen. Och konstatera att här har Sverige ett lag bestående av Jonas Leandersson, Fredrik Johansson, Gustav Bergman. Där går startskottet och Leandersson, sprintspecialisten, ute till vänster i bilder. Vad tror vi om honom? Leandersson har gjort sig känd som Sveriges bästa sprinter. Men han är också en väldigt duktig skogsorienterare, det ska vi komma ihåg. Han
är också en bra långdistansare och allround. Pålitlig på en första sträcka. Jag tror att Sverige har ett mycket bra lag. Sverige vann bland annat EM-stafetten i februari med precis samma trio som ställer upp här i VM. Men motståndet blir jättetufft. Jag tror att det är många som är revanschsugna. Bland annat det franska laget med Thierry Chauchot på den sista sträckan. Thierry som hoppade över en kontroll på medeldistansen och blev diskvalificerad. Schweiz har också här tre mycket dugliga löpare, liksom Norge. Och vi ska se upp för stafettnationen, vill jag säga, Ryssland, som är de som har varit mest framgångsrika i VM-stafettsammanhang sen det här nuvarande formatet, alltså med bara tre sträckor. Tidigare än 2003 så sprang fyra löpare i VM-stafetten, men nu alltså springer man med tre löpare. Och där har Ryssland sedan 2003 vunnit vid fyra tillfällen. Norge vid två. Sverige vann 2003 och det senaste guldet för Sverige i stafettsammanhang. Här har vi startlistan med fjolårets världsmästare Ryssland. Sverige, Ukraina, överraskande brons i fjol. Schweiz, ett av favoritlagen förstås. Frankrike såg vi, för de är farliga om de är med till slutsträckan där Thierry Chauchot, den store, vill ta revansch för missen igår när vi trodde att han gick i mål som, eller förrgår, när vi trodde att han gick i mål som världsmästare på medeldistansen. Men han hade hoppat över en kontroll, sprungit förbi den ut i terrängen. Gjort allt annat perfekt, men alla kontroller ska man besöka. Och herrarna kan vi säga, de har lite längre sträcka än damerna. Sträcka 1 och 2 är 6,1 till 6,2 kilometer, har 17 kontroller. Slutsträckan 6,7 till 6,9 kilometer beroende på gafflingarna och har 19 kontroller. Beräknad tid 37 minuter på de två första sträckorna, 41 på den sista. Ska vi tro att det blir lite drygt 37 minuter då, kanske upp mot 40 om vi nu ska lägga in i bedömningen vad som hände i damstafetten där man var 3 minuter efter beräknad banläggartid. Här kommer vi då tillbaka till damtävlingen och får en bild på Finlands Mina Kauppi på väg mot mål efter en, så vitt vi kan förstå, ändå ganska bra slutsträcka av denna orienteringslegend som har så många VM-guld, framförallt i stafett. Men det blir inget idag. Vi har just fått se hur Schweiz vann VM-guldet på damsidan. Stafett före Danmark och Sverige. Tove Alexandersson som alltså var med i slutstriden här. Men av någon anledning bestämde sig för att göra någonting själv uppe på berget 2 kilometer från mål. Och det gick inget bra. Nej, så kan vi väl sammanfatta Toves försök. Att hon ville inte vänta och avvakta till en spurtuppgörelse, utan hon ville avgöra i ett tidigare skede, vilket hon alltså inte gick i land med. Mina Kauppi får här i alla fall en liten revansch från gårdagens medeldistans där hon inte alls gick bra. Nu har hon sprungit in en halv minut ungefär på de tre tjejerna, de två tjejerna i täten, Maja Alm och Judith Wyder. Finland alltså femma i damstafetten, Norge fyra. Vacker miljö, men inte speciellt varm. Man tänker på Italien som är ett sydligt land, men det här ligger på drygt 1500 meters höjd och temperaturen är under 20 grader. När det gäller, här ser vi damstafetten i repris, då kan jag berätta om Thierry Chauchot som alltså hoppade över en kontroll igår. Han har hoppat över kontroller förut just i stafettsammanhang. Det gjorde han 2010 i Finland när han blev för ivrig. Hoppade över en men blev då motad i varvningen och sprang tillbaka och stämplade, men missade där förmodligen en seger för Frankrikes del. Och även året innan, 2009, så fick han lov att hjälpa Martin Johansson, den svenska slutsträckslöparen som blev allvarligt skadad och gick även då miste om
en framskjuten placering. Och 2008, då han ledde loppet på sista sträckan, så fick han en geting i munnen och fick också då lov att avbryta. Men sen fick Frankrike då en seger med Chouchou på den sista sträckan 2011. Så Frankrike har ett världsmästerskap i stafett. Ja, här då bilder på segrarlaget från Schweiz i damstafetten som vi just har fått se. Med Sarah Lüscher, Sabine Hausweit och här Judith Wüder på slutsträckan. Wüder i mål som segrare. Någonting hindrar ideligen Tove Alexandersson från att ta annat än silver- och bronsmedaljer i VM. Här ser vi den avgörande sträckan. Hur de tre lagen särade på sig till elvan. Till slut särade även Alexandersson och Wüder på sig. Alexandersson alldeles för högt upp på något mellanalternativ där som varken blev... Det blev varken eller. Hamnade en bra bit efter. Frågan är med vilken tanke. Var hon så trött så hon inte kunde orientera bra? Och även fram mot kontrollen här börjar hon strula. Du antydde ju i fjol, Anders, när hon inte gick så bra på slutsträckan på VM-stafetten då heller, att det var mental och fysisk trötthet efter en lång VM-vecka. Ja, det kan ju mycket väl vara så. Vi har ju Schweiz till exempel här på här sidan som ställer upp och har ställt upp nästan under hela 2000-talet här med tre individuellt väldigt starka löpare. Men Schweiz har hårde exploaterat sina löpare tidigare på alla distanser och de har sprungit då också kvallopp både på lång- och medeldistans och från att ha varit favoriter då många gånger just i stafett så har det visat sig att man inte orkat genomföra stafetten med det manskapet som är så, var så hårt slitet. Så att det är vid ett tillfälle bara som Schweiz har vunnit VM-stafetten och det var just 2009 när Martin Johansson blev skadad och tre andra nationer hjälpte Martin och avbröt tävlingen, däribland Norge, Frankrike och jag tror det var Tjeckoslovakien. Och då smet Schweiz förbi, såg aldrig den här incidenten med Martin Johansson och smet förbi och var först i mål. Men det är alltså den titeln som Schweiz har vunnit sedan 2003 på sprintstafetten trots att man så många gånger har ställt upp med ett favoritlag. Och det är möjligt att det är så att den här tunga belastningen som det innebär att springa alla distanser, den fäller utslag just i den avslutande stafetten. Man orkar inte hålla ihop det varken fysiskt eller mentalt. Jaha, nu ska vi även få se hur herrbanan ser ut. Rakt upp för backen här. Tre alternativ till ettan går ihop vid tvåan. Långsträcka från den kontrollen till sjuan. Går ihop vid åttan. Rejält gafflat till nian, tian. Ner för sluttningen till elvan. Varvning vid målet. Upp igen på sluttningen här. 13 och 14 skiljer sig åt rejält. Till den där tv-kontrollen som damerna hade där banan går ihop i femtonde. Rejält gafflat uppe på berget. Och sen ner mot målet, banans 18:e och till slut 19:e kontroll. Och vi ska väl kanske tillägga det för nytillkomna tittare att efter tre sträckor i stafetten har alla lag sprungit samma väg. Oavsett gafflingar längs dessa sträckor. Ja, det är väldigt mycket gafflingar och det gäller i hög grad verkligen att lita på sin egen orientering. Vi såg i tjejstafetten, särskilt på den första sträckan, vad det bomades egentligen under hela loppet. Men framförallt innan man gick upp på det stora berget. Temperaturen bara 15 grader här uppe i bergen. Och det står här också som vi ser, estimated winning time. Man räknar med 115 minuter. Det kan definitivt blir upp mot 2 timmar eller över 2 timmar. Här ser vi återgivet hur tätlagen har tagit det här. Leandersson för Sverige gjorde en liten bom på första kontrollen men är väl med i klungan igen sen där.
Ja, inga stora misstag vid den gafflingen. Och vi räknar väl med en något tätare herrstafett. Det brukar vara fler lag som ger sig in i leken och lite mindre spridning. Samtliga alltså ut här på ett högervägval på väg mot banans tre olika 50-kontroller som vi ser här. En bra bit ner på sluttningen där de bör kunna filmas nerifrån målet, och det gör de här. Och vi ser väl ryggen på svensken Lee Andersson. Vilka är den har framför sig där? Det ser ut som Fabian Hert. Ja då, det ser ut som schweizaren i täten före Frankrike. Tranchant, fransmannen. Det här är snabba killar. Ja, verkligen. Fabian Hertner som alltså tog silvermedaljen i förrgår på medeldistans. Fredrik Tranchant, en riktigt bra öppning för Frankrike här då, som ja, är de bara med i två sträckor så är de ju favoriter sen på slutsträckan med Thierry Chauchot. De svänger väldigt långt höger på den här sträckan. Det är många som snäddade, såg man på GPSen där. Snäddade och håller sig på höjd uppe i skogen. Så att det bör komma lite fler nedrasande från skogen på den här vägen till slut. Ska vi se vad Lee Andersson gör. Men Hertner har tagit kommandot här. Och det är väl inte direkt någon överraskning? Det är absolut inte. Hertner har gjort ett väldigt, väldigt fint VM överhuvudtaget. Han sprang visserligen både långdistansen och medeldistansen, och frågan är hur pass det har påverkat honom. Men jag tror att han kommer att hålla väldigt bra. Här kommer Norge och före ligger Italien. Vi ser Schweiz upp i höger bildkant. Även Österrike, Belgien var med där. Estland, du nämnde Norge. Danmark med rödvitt där till vänster. I rygg på Tjeckien. Storbritannien också där i den gruppen. Här nere ser vi gult Ukraina som alltså tog ett överraskande brons i fjol. Vi ser också Leonid Novikov, ryssen, i blått. Och det är alltså Ryssland som är regerande världsmästare. De ligger här lite grann och sladdar. Nu är de inte direkt avhängda, men långt bak i klungan. Ja, dessutom har de inte Valentin Novikov med. Valentin som har varit med i, tror jag, alla stafettsammanhang tidigare och vunnit stafetten fyra gånger. Han har visat för dålig form under de här mästerskapen och utbytt emot Andrei Kramov. Kanske då att Novikov för Ryssland, världsmästarna, äntligen har fallit för åldersstrecket. Han blir 40 senare i år. Ja, möjligen, men det tror jag inte. Det är möjligt då att ambitionen snarare har sjunkit. För jag tror att man kan gott och väl hålla på i världseliten i många idrotter upp till och med över 40 års ålder. Jag kan bara påminna mig Marlin Otti, jamaikanska sprintertjejen, som när hon var 50 år sprang ner åt 11 sekunder. Det visar ju faktiskt att är det så att ambitionen finns kvar så har man alla möjligheter och kunna hävda sig ganska långt upp i åldrarna. Nu ser vi här 50-kontrollen. De har gått upp från Alpängen. Schweiz och Frankrike har valt att döma fortfarande tillsammans på det högra alternativet. Lee Andersson för Sverige. Femman längst till vänster. Gör det bra på egen hand? Ja, verkligen bra. Han håller ordning på sin egen orientering. Förhoppningen är ju bara att han har den där kontrollen nu han är vid. Ja, får vi verkligen hoppas. Men Fabian Hertner, han drog upp ett ruskigt tempo under långdistansen och han sprang ju in. Han gjorde en jättefin avslutning på medeldistansen där han kom tvåa och är uppenbarligen i väldigt fin form. Och Tranchant, fransmannen, vet vi, har jättestora resurser. Så att Jonas får verkligen ligga i här om man ska hålla kontakten. Och det är alltså det där berget de ska upp på. Det ser mjukare ut än det är i verkligheten när man ska springa upp på det. Det kommer att suga musten ur löparna och att dessutom under de här förhållandena ständigt använda hjärnan och vara med på vad man gör. Det är en mental utmaning. Lee Andersson som vi har för Sverige här, han var med och tog VM-brons i stafett för två år sedan, men han var inte med i det lag som tog silvret i fjol. Då sprang Anders Holmberg, Peter Öberg och Gustav Bergman. Här går de inte rakt på. Nej, men ändå helt okej. Tranchant för Frankrike och Fabian Hertner, Schweiz. Då hoppas vi att lite grann in från höger bildkant här snart får se Lee Andersson. Om han har skött sitt på den förra kontrollen.
vilket väl ändå GPSen antydde. Där kommer han. Ja, Jonas. In från vänster. Avståndet fram är 22 sekunder. Ändå en klart duglig start. Vi ska ju säga det att det är 34 lag till start. Finland in 28 sekunder efter. Vitryssland. Norge med också. Österrike. Tyskland som 10 lag inom 44 sekunder. Hur många lag får vi inom minuten? Och det här har vi även Litauen, Spanien. Belgien 15:e lag en minut efter och världsmästarna Ryssland drygt en minut efter. Dessutom då fjolårets VM-bronsmedaljör Ukraina där. Det är tätare än på damsidan. Det är fler lag som håller fart. Jo, men visst är det så. Visst är det så. Australien, Nya Zeeland och Portugal fullbordar den här gruppen och då är 23 av de 34 lagen vid denna kontroll. Banans sjätte. Leandersson har ju visat sig vara stabil som startlöpare. Verkar ha psyke för det här och gillar det här. Han gillar karaktären av att starta tillsammans med andra, man mot man. Och han är ju också i sina bästa stunder världens bästa sprintlöpare. De som utav favoritlagen som inte hänger riktigt med är ju ryssarna. Den 16:e platsen dryg minut efter. Tyder väl på att Leonid Novikov kanske inte är i samma blixtrande form som han var under fjolårets VM-tävlingar. Ryssarna har inte varit så bra under det här VM:et. Nej. Utom då Svetlana Mironova som vann långdistansen på damsidan. Men det är undantaget. Vi såg löparna vid sexan. Sen har de lite olika alternativ till sjuan och åttan innan de kommer att komma ner mot 9:e och 10:e kontrollen vid varvning här, alltså inte växling utan varvning efter drygt halva sträckan, den här första sträckan på VM-stafetten. Och nu står det här alla GPS-sändare offline. Tekniken har inte alltid fungerat 100% under det här VM:et. Så i brist på teknik får vi konstatera att så här ser det ut när några eftersläntrare kommer till sjätte kontrollen. Det här är lag nummer 134 och det är Slovenien med Andras Hribar. Följt av Slovakien. Och Japan. Slovaken här, David Franco, så såg ut att hålla sig för höften och ha håll eller någonting. Ja. Jaha, nu har vi dem online igen och live. Men bara vissa av lagen. För vi ska väl inte räkna med att Italien här är i ledningen. Nej, men vi ska snart ha dem nere vid tv-stationen vid kontroll nummer 10. Men Italien, Klas Skagoler, han är en pålitlig första sträckslöpare och ligger så där en halv minut efter. Så att ett litet tag till dröjer det, men kanske inte mer än en och en halv minut eller så. Ja, kanske inte ens det. Det går snabbt här utför de här små hagmarkerna i skogen. De öppna bitarna här uppe, gula rastret på väg mellan 8 och 9. Och vi ser nian är alltså tv-kontroll. Vi ser alltså Finland där, Mikko Sirén. Han var före Italien en bit vid, vad var det, den sjätte. Men har gjort någonting i de där gafflingarna. Och ska alltså alla de här lagen och även de vars GPSer just nu inte registreras vara på väg mot den 9:e kontrollen. Där damerna hade TV.
Och vi räknar med även herr TV. Och det var damernas sjätte kontroll och det visade sig vara en riktigt lurig kontroll. Här har vi dem i alla fall, ja. Mm. Och vem ledde där då? Jag tyckte att det var fransmannen Tranchant och Fabian Hertner och sen var det väl vitryssen också. De försvann snabbt ur bild. Men det kan ha varit någon innan där också. Det här är svårt att följa. Они прошли с другой стороны. Наслышался. Här kommer i alla fall jagande löpare ner. Det där ser ut som Tjeckien och Estland. Tjeckien med Wojtek Kral. Estland med bra, spännande Jonas. Lag. Ja, här har vi Le Andersson för Sverige med tätkänning. Ja, ser sig lugnt om också för att få överblick. Vet om att han är i täten förstås. Vitryssland här är ju överraskningen. I övrigt så rör det sig om lag som ska kunna konkurrera om medalj. Frankrike med 108 alltså, 104 Schweiz. För Sverige Jonas Le Andersson. Samt Vitryssland med överraskningen Andrei Salin. Ja, han uppträder coolt Le Andersson. Han gör rätt saker under stafetterna och även i sånt här läge. Blick över axeln, hur ligger jag till? Titta inte bara framåt. Slappna av. Nej. Men för all del, glöm inte kartan nu när han går ut på den sista slingan. Han ger ett pålitligt intryck tycker jag, Jonas Le Andersson. Storbritannien. Och vi har 10 lag ungefär inom då en minut. Kina med som 12. Det var intressant. Men det sprider ur sig mer och mer. Här kommer finländaren Mikko Siren och Finland har ju inte varit bra i det här VM:et. Inte heller ingen kanonstart här varken för Finland, Norge eller Danmark. Norge och Danmark 15 och 16. Ja, nej, det är lite stort avstånd fram. Norge 1:13 efter alltså. Det kan ju förklaras med att man har haft lite längre gafflingar. Men Le Andersson håller alltså Sveriges fana högt än så länge. Sverige är det av de nordiska länderna som lyser just nu. Fortsatt stridström av lag på väg ner mot varvning. Ryssland som kommer här, Leonid Novikov till vänster i blått. Tål att upprepas, alltså de regerande världsmästarna Ryssland, långt efter här. Han har förlorat ytterligare tid där uppe i de här korta gafflingarna. 116 här, det är Litauen med Simona Skrepsta. Till vardags löpande för IFK Mora i Sverige. Vi har Ryssland. Spanien. Och Australien. Irland, Portugal, Nya Zeeland. Alltså löpare här som har tappat nästan 3 minuter tidigt. Och vad händer där? Vad får bulgaren för problem? Linser. Han har tappat en lins. Ja. Det är aningen stressande i det här läget. Han får inte ens fast den. På med glasögon. Att springa orientering med dåliga ögon på världsnivå, det är inte att rekommendera. Linsen är nödvändig, får vi utgå ifrån i det där fallet. Annars hade han inte stannat så länge. Täten. Schweiz, Frankrike, Norge, Finland. Då kan det väl... Det här är det som redan har löpts. Vi får se en upptagning uppifrån banans 8:e kontroll. Liten boom för Norge där till 8:an. Och hur Schweiz, Frankrike tillsammans med Sverige var nere vid 9:an. Det är bara Sveriges GPS där som inte har varit med i matchen. Dock är Jonas Le Andersson med alldeles underbart bra än så länge i matchen.
För här är varvningen drygt halvvägs på denna första sträcka i VM-stafetten 2014. Jonas Leandersson 1,4 sekunder efter Frankrike och Schweiz. Och övriga nordiska lag alltså en bra bit ner där med Norge 15, Danmark 16, Finland var väl strax före där också. Här får vi dem igen och det är fransmannen Tranchant. Ska nu upp till den här lilla gropen, rakt upp. Ska vi se om killarna kan löpa. Frankrike har fått en liten lucka före Fabian Hertner för Schweiz och Jonas Leandersson. Detta är en riktigt bra start av Leandersson, men nu kommer den tuffaste stigningen här upp till banans 13:e kontroll som de ändå har gemensam. Det är tv-kontrollen och det bör de väl känna till. Dummare än så är de inte. Här får vi dem igen och det är fransmannen Tranchant. Ska nu upp till den här lilla gropen, rakt upp. Ska vi se om killarna kan löpa. Frankrike har fått en liten lucka före Fabian Hertner för Schweiz och Jonas Leandersson. Detta är en riktigt bra start av Leandersson, men nu kommer den tuffaste stigningen här upp till banans 13:e kontroll som de ändå har gemensam. Det är tv-kontrollen och det bör de väl känna till. Dummare än så är de inte. Här får vi dem igen och det är fransmannen Tranchant. Då är vi här uppe vid 12:an. Det gick snabbt här uppe för slutningen. Tranchant håller farten. Det gjorde det. Han ser pigg ut. Då undrar vi bara hur pigg Leandersson är för Sverige. Han har ju en liten lucka fram till Fabian Hertner här. Det handlar om tiotalet meter. Tranchant har gått väldigt bra upp för här. Så väldigt pigg. Oerhört stark alltså. Och det är drygt 20 sekunder till Tranchant som har fått en lucka nerifrån varvningen. Men det som är positivt är att det kommer inga bakom. Nej, luckorna blir större och större och det är jättebra utav Jonas att följa med det här tuffa tempot som Tranchant och Hertner har satt upp. Och nu är det två sträckor här till 14 och 15 kontrollen uppe på berget. Sen ska de hemåt. Så att det är inte mycket nu som Leandersson behöver vara med på. Det är den här avgörande skedet av den första sträckan. Men det är lite gafflat här uppe. Det var en rejäl gaffling. De kan ju ha helt olika här, de här tre löparna uppe på berget innan de vänder tillbaks ut för mot växling. Då ska vi ha... Då snakar det, men tiden har gått rejält. Tiden är uppe på plötsligt nästan 1,5 minut till Storbritannien, Österrike, Ungern och resten av dessa lag dyker upp. Det är tre lag som står i en klass för sig. Vi har fått en laguppställning på Storbritannien här som säger att det är Graham Gristwood som springer den första sträckan, men jag tyckte att det såg ut som Scott Fraser faktiskt. Och bägge två är ju väldigt duktiga löpare, men Scott gör det bra han också, dryg minuten efter. Som sagt, avstånden blir större och större. Ännu har vi inte haft Norge här till exempel. Ett utav favoritlagen med Olav Lundanäs på den sista sträckan. Världsmästaren på medeldistans. Trean på långdistans.
2,5 minut på Norge. Det börjar bli det mesta laget. Och Ukraina där som 14:e alltså, som tog medalj i fjol. Brons strax bakom Sverige. Men det finns väl ingenting i det här uppträdandet som antyder att Ukraina skulle vara med i den matchen till slut. Här har de Kina strax efter sig. Ställningen alltså här uppe när det börjar dra ihop sig mot slutet på den här startsträckan. Frankrike, Schweiz och Sverige i särklass. Då kan man väl säga då att det är lite oroande för Sverige, eller det är ju väldigt roande till, som grund, men lite oroande att det är just Frankrike och Schweiz. För Schweiz har alltid topplag och Frankrike har två sträckor senare på slutsträckan Thierry Chorchou. Det finns ingen som vill ge sig ut och försöka avgöra det här med Chorchou bredvid sig. Nej, om det blir så efter två sträckor att Chorchou kommer att vara med där framme, så får ju då Frankrike gälla som jättefavoriter naturligtvis. Revanschugen måste han ju vara efter missen i gårdagens medeldistans. Här går det segare upp för de här lagen, Litauen och Australien, än det gick för tätlagen. Klart tröttare ben här. Och det är alltså Ryssland med fjolårets medeldistansvärldsmästare och stafettvärldsmästare Leonid Novikov som stämplar här. Ja, som sagt, avstånden blir bara större och större. Nej, men det är lite intressant där inför slutsträckan då, där vi har Thierry Chorchou som har sprungit både medel- och långdistans. Han ställs mot bland annat då Schweiz Mathias Kuburz som man sparade från medeldistansen, som alltså kommer utvilad och fräsch till den här stafetten. Och det är väl en läxa Schweiz har lärt nu genom åren, att sätta en icke hårdexploaterad löpare på den sista sträckan. Däremot så har man ju Daniel Hubmann nu på den andra sträckan Schweiz, och det är ju det starkaste kortet i Schweiz lag egentligen. Och om Hertner är med in till växel, vilket jag tror han kommer vara, så skulle det inte förvåna om Daniel Hubmann kommer att rycka lite på den här sträckan. Här har vi i alla fall en GPS-upptagning då, som visar i täten, alltså två olika 14 kontroller här, en liten gaffling, och i täten Frankrike, Sverige. Det är alltså något chansartat här vilka GPS som får en återgivning. Schweiz till exempel inte, och det står ju att många GPS-devices här är offline. Men Jonas har alltså gått in 29 sekunder var det väl på Tranchant i det franska laget. Av allt att döma så gör Jonas Leandersson för Sverige en så länge alldeles exemplarisk första sträcka. Därför att 15 i kontrollen som han är på väg i här, troligen i ledning med Frankrike och eventuellt även Schweiz då. Sen är det ju nästan klart den här sträckan. Det finns ju inga elitlöpare här som tillsammans får några stora problem med den 16 och 17 kontrollen. Men man vet aldrig i en VM-stafett där de driver upp tempo tillsammans. Nej, men nu har ju Jonas genomfört den här sträckan som du sa exemplariskt. Han har litat till sin egen orientering, han har tagit sina gafflingar och han har inte tittat och sneddat på konkurrenterna, utan han har gjort det här som du sa exemplariskt. Förmodligen inte något egentligen misstag. Och då pratar vi i sådana fall om sekunder, men med tanke på hur mycket det bommades i damstafetten och hur svår orientering det är, så stiger ju Johans prestationer ytterligare i värde. Och där de befinner sig nu på väg över vägen där, snett ner på sluttningen, så går det ju blixtrande fort för dem. Det här är världslöpare som springer ut för. Där kan det vara lätt att halka ner lite grann så man får kontakt med den där lilla stigsnutten som går fram till den gula öppningen. Kommer ner lite grann till vänster och då förhoppningsvis inse det. Veta var man kommer ner på stigen till slut, strax före den 16:e kontrollen. Kontrollen i sig som är ett litet V i terrängen, som ni ser. En grop innebär det.
Och här där löparna befinner sig nu, tätgruppen, så är det alltså bara drygt 500 meter kvar till växling. Den första växlingen i herrarnas VM-stafett i orientering. Då är de nere här där du sa, Anders, på stigen. Och då gäller ska veta då gäller var att de förstå, kommer ner. Det gäller att förstå att man är långt ner nu och inte tro att man är där uppe. Vad kan det vara, 75 meter högre upp på stigen? Jag tror att de inser nu. Jag tror att de rasar ner där så snabbt så de plötsligt ser de bara över stigen och inser att vi är lite för långt ner här i den halvöppna terrängen. Men det här innebär inget problem för Sverige och inte heller för Frankrike som det verkar. En kanonöppning. Och vi vill se en TV-bild. Helst tidigare, men snart. Ja, de ska dyka upp på den där stigen i den gula öppningen som vi såg damerna komma i in mot sista kontrollen på den första sträckan. Och här väntar då för Sverige Fredrik Johansson som vi såg där. Han har sprungit bara långdistansen i det här VM:et och gjort det väldigt bra. Han var sexa. Ja. För Schweiz så ska ju då Daniel Hubman, en av de allra mest meriterade någonsin på herrsidan, gå ut. Här får vi se vad som hände i skogen för Finlands Mikko Sirén. Det var en kort upptagning för nu har vi dem här. Snett framför så ser vi även Frankrike. Det missade kameran. Det är alltså Frankrikes Tronchon som har fortsatt ledning in här. Före Fabian Hertner för Schweiz och för Sverige Jonas Leandersson. Kanonöppning av Frankrike. Det gillar inte de andra lagen som vill se Thierry Chorchou gå ut på slutsträckan senare. Långt efter. Och herrarna håller idealtiden 37 minuter. Vilket tyder på att den här trion har inte gjort några misstag överhuvudtaget. Jättebra öppningslopp utav samtliga tre. Och särskilt naturligtvis Glesfjord. Att Jonas har lyckats hålla ihop det så jättebra. Nu får vi se mer här då. Finlands startlöpare som snurrade rejält där på slutningen vid 11:e kontrollen. Det där är inte Finlands parti utav den här stafetten. Det var också där som tjejerna, både Minna Kauppi och Sofia Hajanen, snurrade till det ordentligt. Ut på slutsträckan, vi ser där framför Frankrike i ledningen med François Agonon. Som var topplöpare, tog VM-brons på långdistans för några år sedan innan han fick skadeproblem. För Schweiz, Daniel Hopman, som jag nämnde, en av de mest välmeriterade någonsin på herrsidan. Och för Sverige, Fredrik Johansson. Tillbaks vid sista kontrollen och Österrike som representeras av Gernot Kerschbaumer. En alldeles okej start av Österrike men en bra bit efter tättrion. Ja, men han har gjort en bra avslutning på den första sträckan, Gernot. Även Estland och Storbritannien. Scott Fraser alltså, ja. Här har vi Kerschbaumer. Österrike alltså fyra, Storbritannien femma. Scott Fraser växlar ut Hector Haynes för Storbritannien. De ligger sexa, men nästan två minuter efter. Men de har hållit ihop det bra på slutet, både Estland och Storbritannien och framförallt Gernot Kerschbaumer. 119, det är Vitryssland. En helt okej insats av Andrei Salin. Oväntat bra, ska jag säga. Även Ungern och Italien där bakom. Danmark då, där Tue Lassen väntar på sin lagkamrat. Mm. Ut med Tue Lassen på slutsträckan. Nej, mittensträckan menar jag.
Och Danmark då 10. 10 lag inom 2.45 och där framme i täten finns Sverige just nu då i kamp med Frankrike och Schweiz. Här Ukraina, en bra bit efter fjolårets sensationella VM-bronsmedaljörer. Strax efter Norge. Norge 3.10 efter med Øystein Kvål Østerbø. Ja, det får vi säga var en svag öppning från norsk sida som har Carl Waller Kås eller Carl Godager Kås här på den andra och Olav Lundanes på den sista. Man hade naturligtvis hoppats på att få ett lite mindre avstånd upp emot täten på den och andra sträckan. Inte heller Mikko Sirén har lyckats för Finland. De nordiska länderna svaga på startsträckan utom just Jonas Leandersson för Sverige. Ja, då ska vi få se lite grann från den här andra sträckan. Och plötsligt så är det den svenska GPSen som har försvunnit. GPS-bingo här i VM. Som synes tre olika första kontroller. Innan de ska till tvåan. Vi väntar i skogen. Hörde väl att någonting började knaka där? Om det inte var ett djur. Tystnad brukar följas av tagning. Knakandet kanske följs av andhämtning. Och någonting fladdrar där borta. Det ser rödvitt ut. Det ser ut att vara Daniel Hobman och Fredrik. Bra, ja, bra Fredrik. Och vi såg även Frankrike där ute. Då har Daniel Hobman satt upp farten. Han är ju den mest meriterade av de här löparna. Frankrike med Gonon och Sverige med Fredrik Johansson från IFK Lidingö. Din klubb, Anders. Jajamän. Ja, nej, Daniel Hobman, han har satt upp ett högt tempo här och som sagt, jag tror han blir svår att tas med på den här andra sträckan. Detta alltså den andra sträckans andra kontroll och vad vi vet från växlingen så får vi ju vänta här nu i uppemot 1,5 minut på nästa löpare. Ja. Ett kanonläge för Sverige, då handlar det bara om att hålla i kartläsningsmässigt här för de som är kvar. Fredrik Johansson och Gustav Bergman, så är det i alla fall medaljläge. Ett bra utgångsläge för medalj. Och det här är alltså ett lag som tog VM-silver i fjol och VM-brons i förfjol. Och EM-guld i år. Det ska vi ju nämna. Samma lag som tog EM-guld i våras. Leandersson, Johansson, Bergman. Vem dyker upp här då som fjärde lag? Jag vet att Estland går ganska bra. Vi hade Österrike inne på fjärde plats efter första växeln. Och Estland som femte. Storbritannien som sjätte. Det är väl något av de lagen som bör komma. Men de tre teten har sprungit riktigt fort. Riktigt, riktigt fort. Här kommer Storbritannien, Estland, Österrike, precis som du nämnde. Storbritannien, Hector Haynes. Estland med Timo Sild. Och Österrike representeras av... Vem springer för Österrike? Helmut Gremmel. Helmut Gremmel. Vi kanske ska nämna det medan de här andra tätlagen, de som jagar tätlagen här passerar. Att där framme så möter alltså Fredrik Johansson, svensken,
Han möter Schweiz Daniel Hopman, en man som har 15 VM-medaljer under årens lopp. Som bommade bort sig igår på medeldistansen, men som efter de misstagen han gjorde ganska tidigt i loppet var en av de som sprang snabbast. Han är uppenbarligen som alltid när det gäller Daniel Hopman i väldigt bra mästerskapsform. Och det här är alltså 20 lag inom 6 och 23 vid den första växlingen. Vi befinner oss ute på den andra sträckan just nu. Vi har tidigare idag fått se det svenska damlaget ta VM-medalj. Det blev brons efter en rafflande uppgörelse på sista sträckan där Tove Alexandersson tyvärr missade på slutet när hon var i guldläge. Och vi har nu de svenska herrarna i medaljläge, visserligen bara på den andra av tre sträckor, men med i en tät grupp bestående av tre lag. Sverige, Schweiz och Frankrike. Och det vi hoppas nu, det är ju att Fredrik Johansson kan hålla Daniel Hopmans tempo hyfsat och att inte François Gonon orkar följa. Han har ju haft ett problematiskt år även om han har sprungit både medeldistans och långdistans här ganska hyfsat, men han borde inte kunna orka med att följa med i Daniel Hopmans tempo, tycker man. Och frågan är då, hur långt försprång behöver Schweiz respektive Sverige för att kunna hålla Thierry Chauchot bakom sig under den sista sträckan? Ja, ett par minuter bör man i alla fall ha för att känna sig hyfsat bekväm med utgångsläget, vill jag påstå. För Chauchot, han är revanschsugen nu efter gårdagens fadäs. Mm. Vi vill veta mera. Ja, det är en spännande passering. Det är en spännande passering nu och se om Gonon fortfarande har kontakt eller om han har tvingats släppa. Och har han tvingats släppa redan till den kontroll där vi har nästa tv-bevakning, då kan avståndet växa och bli betydligt större än också 2 minuter. Och plötsligt så får vi skylten all GPS offline. Den kommer och går, vår GPS-uppföljning. Vilket ju förstås är lite synd. Möjligen stiger spänningen. Kan det möjligen bero på vädret? Mycket moln här och lite småkyligt. Regn i luften. Kameran ligger på den här sluttningen därför att det är där täten ska komma ut om de kör samma vägval till den femte kontrollen som de gjorde på startsträckan. Ja, de kommer ut där, det ska de göra, men var de kommer ut på den där vägen, det är lite olika. I brist på de bilderna så fick vi se Australien där, det gula, och här kommer även Irland, men det här är ju lag som inte har med täten att göra och inte heller kommer att ha det. Ett regn som tilltar. Åskådare som skyddar sig. Ja, Anders, vad tror du? Tror du att Fredrik Johansson här som är med i tätgruppen för Sverige, håller han på den här distansen? Det handlar alltså om 40 minuters löpning ungefär. Håller han samma klass som Daniel Hopman för Schweiz? Ja, jag hoppas verkligen det. Jag är inte riktigt säker därför att jag tror att Daniel Hopman är i riktigt bra form, och är han det så är han en av de allra, allra bästa i världen på en sån här sträcka på 40 minuter. Men Fredrik han är i toppform, Fredrik, det visar han också under långdistansen. Och har han sin dag, då kan han mycket väl hänga med Daniel Hopman. Men det gäller för Fredrik, som för alla andra, att sköta sin orientering, att inte göra några misstag. Kanske ska lägga till det att de här löparna vi ser här, det är i brist på fungerande GPS, så har producenten bara lagt ut
hur det kan se ut att springa fort i skogen i den här halvalpina miljön, till och med helalpina på sina håll. Väldigt stor skillnad i vilken fart man håller under ett orienteringslopp i den här miljön. Utför eller uppför, eller där det blir stenigt. Självvald väg i okänd terräng. Och det har svenskarna visat tidigare under säsongen att de är bra på. Alltså EM-guld i Portugal här tidigare i vår för det här svenska laget. Men då var det en helt annan sorts terräng. Ja, det var det. Men när det gäller nu Fredrik Johansson som är ute på den här sträckan, så har han ju visat på långdistansen att han också kan hantera den här väldigt stenbundna, väldigt brötiga och bitvis oerhört svårgenomträngliga terrängen på ett väldigt bra sätt. Det ska bli så oerhört spännande att se nu nästa passering om han fortfarande har en kontakt med Daniel Hovman. För har han det efter löpta 15-20 minuter, då tror jag han har stora möjligheter att kunna vara bra med när man går upp på det stora berget så småningom. Här är vi nu uppe vid den sjätte kontrollen och ett regn som strilar ner. Ingen kommer att drabbas av värmeslag under den här tävlingen. Det är till och med ganska skönt att springa i sån här lite avkylande sommarregn. För det är inte för kallt heller. Nej, det är det absolut inte. Jag tror inte att de märker av det här lilla regnet. Så länge det inte vräker ner så är det nog ganska angenämt att lufsa i. Där kommer han, Hovman. Ja, det gör han. Här kommer Daniel Hovman. Har han skaffat sig en lucka? De har ju haft gafflat till den femte kontrollen med tre olika alternativ. Vad som har hänt där, det vet vi inte just nu. Ja. Vi vet att det kommer ytterligare någon på sluttningen och det är inte Fredrik Johansson utan det är fransmannen François Gonon. Var är då Fredrik? Gonon gör ett riktigt bra lopp här och det bådar ju lite illa för många andra lag. För att vi, som vi har nämnt tidigare, Frankrike har Thierry Chorchou på slutsträckan. Var är Fredrik Johansson? Vad händer med Sveriges medaljläge? Där kommer han. Han måste ha gjort något litet misstag. Eller handlar det om vilken gaffling han har haft? Det skiljer nu 48 sekunder. Vad tycker du om hans ben? Jag tror inte någon fara med hans ben. Jag tror snarare att han har gjort något litet misstag. Och det behövs inte särskilt mycket för den där halvminuten dryga ska sticka iväg. Det kan också bero på att man har haft en annan gaffling naturligtvis. Men självklart hade man hoppats på att han hade haft kontakt där med Frankrike och Schweiz. Där Frankrike, François Gonon, gör en väldigt övertygande insats hittills. Det hade jag inte riktigt räknat med. Ska det inte dröja allt för länge innan löparna kommer ner här om några minuter till den här alpängen och ska varva nere vid målet innan de ska ut på avslutningen på den här andra sträckan. Först ska vi då få en kontroll in i skogen här, vilket är tv-kontroll vid banans nionde kontroll. Och det är alltså den här luriga sluttningskontrollen som också damerna hade som sin sjätte, som nu väntar Hovman och Gonon. Och GPS-uppföljningen har alltså för tillfället packat ihop. Kan ha med det dåliga vädret att göra. Vi vet inte vad som händer just nu uppe på sluttningen mot banans sjunde och åttonde kontroll. Vi är hänvisade till att följa resten av lagen som kämpar sig upp här mot den sjätte, där vi redan har haft de tre tätlagen. Eller snarare de två tätlagen och Sverige numera jagande. Här kommer Danmark med Tue Lassen, Estland med Timo Sild och Österrike.
med Helmut Gremmel, dessutom då England, Storbritannien, Hector Haines. Men avståndet fram 2,45. Ja, men det var samma som det var i växeln för Ture Lassens del. Han har hållit faktiskt Daniel Hobmans tempo. Och det är bara frågan, kommer de här länderna i slutändan att kunna blanda sig i en medaljstrid? Då krävs det förstås misstag från de här tre lagen i täten. På världsnivå så är det sällan man tätar 2 minuter på ren löpning. Nej, det är det ju inte. Men å andra sidan så har vi sett att det händer väldigt snabbt att 2 minuter kan sticka iväg. Så att det är inget betryggande försprång Sverige har om vi nu snackar medalj, utan man måste löpa bra resten av tävlingen för att det ska bli en svensk medalj också här på här sidan. Vitryssland med Yuri Tambasov. 3,43 efter. Här kommer Finland och det är Pasi Ikonen. Och även Tjeckien med Jan Sedivi. Norge. Carl Godager Kås. Och Norge alltså nästan 4 minuter efter. Ja, han har släppt ungefär lika mycket som Fredrik Johansson på Daniel Hobman. Det kan ju ha att göra med att man har haft olika gafflingar. Tor Lassen däremot håller jämna steg faktiskt med Daniel Hobman, vilket är imponerande. Tor Lassen i det danska laget. Bronsmedaljören från sprinttävlingen. Och här har vi ställningen ute i skogen med Schweiz och Frankrike i en ledning. Och Sverige fortfarande på medaljplats. Det är alltså tre lag som gick ut tillsammans på den här andra sträckan. Sveriges Fredrik Johansson har tappat lite grann. Vi vet ännu inte exakt varför, eftersom GPS-systemet för närvarande inte fungerar i regnet här uppe i Dolomiterna, de italienska bergen. Här kommer Ukraina som tog VM-brons förra året, men knappast gör det i år. Och här är den nionde kontrollen på sluttningen strax ovanför målet där löparna sen ska varva. Och då är det Gonon och Hobman från varsitt håll, men samtidigt. Frankrike och Schweiz. Hur långt efter är då Fredrik Johansson? Han var 48 sekunder efter för ett par minuter sedan. Ja, klockan får inte gå över 59 minuter innan Fredrik dyker upp, för då har han förlorat ytterligare. Det såg väl inte någon av de här löparna ut och har gjort några stora misstag, åtminstone till den här kontrollen. Nej. Visserligen kom de in från olika håll. Där kommer en svensk. Viker ner rätt, ser kontrollen och har väl tajta till det här. Jajamän. Lite grann i alla fall. Fredrik Johansson, han kommer att se de här löparna sen nere på Alpängen alldeles strax. Då får han avståndet klart för sig. Här har vi de två tätlagen och ut ur skogen där uppe alldeles strax kommer Fredrik Johansson. Frankrike och Schweiz alltså inte in för växling utan för varvning. De ska vidare ut sen på en ytterligare skogsslinga. Vi är på den andra sträckan i herrarnas VM-stafett. Ungefär halvvägs totalt i VM-stafetten också. Och där kommer Sverige just nu på bronsplats. Fredrik Johansson jagar. Vad blir avståndet här uppe vid kontrollen? Det blir nog någonting liknande som det var vid den föregående kontrollen. 45 sekunder kanske. Ja, Fredrik Johansson 43 sekunder efter. Han håller farten nu efter att han troligen då har gjort något litet misstag ändå. Eller om det kan vara så att det är ett gafflingsalternativ som är på en halv minut lite drygt. Det kan vara så också. Det såg vi på damsidan att det skilde en del mellan gafflingarna där.
Och som du säger, tyvärr har vi, får vi inget besked om detta för att GPSen funkar inte. Ja, och den som vi tror nu om Fredrik Johansson ska kunna ta ikapp någonting, den som det är närmast till hans att ta ikapp, det är ju fransmannen Gonong. För han är ju överraskningen att han håller här. Han är, har överraskat riktigt ordentligt. Jaha, här bommas det just det på den nionde kontrollen just. Det är ja. Tuilassen som inte riktigt har ordning på sig. Ja, det gick några sekunder där. Osäkerhet. Och ner till kontrollen. Och då har Pasi Ikonen sprungit bra. Ja, Danmark, Finland, Österrike, Italien. Den gamle stjärnan Pasi Ikonen för Finland. Ikonen som har varit med i många, många år och krigat i världstoppen. Det har dessutom italienaren där som vi såg ryggen på. Det var väl Misha Mamlejev, den tidigare ryssen. Och det här är ju intressant då. Här har vi ju framförallt Estland först i den här gruppen. Vad blir avståndet för de här länderna fram till Sverige? För det här är fyran, femman, sexan, sjuan och åttan i den här VM-stafetten. Esten Timo Sild. Pasi Ikonen är väl den som har gått bäst i det här gänget. Han gick ut 3 minuter och 37 sekunder efter. Och han har alltså plockat 1 minut på Daniel Hubman. Och avståndet från de här länderna fram till Sverige är alltså nästan 2 minuter. Det rör sig om 1.50. Ja. Men här har vi ju ett gäng som kan jaga tillsammans, vilket inte alltid behöver vara positivt i orientering. För man jagar lätt upp ett tempo och springer till varandras kontroller, även där det är gafflat. Så är det. Och här då Norge med Carl Godagerkås. En bra bit efter. Har de andra nordiska länderna framför sig. Finland femma, Danmark sexa, Norge nia och inte minst Sverige trea. Och Carl, han har löpt riktigt bra nu här. Han löper jämnt med Daniel Hovman. Medan Heinz har tappat. Ut vid den nionde kontrollen. Tjeckien. Alltså världsmästare 2012. Men lär väl inte bli det nu. Och Vitryssland. Ja, vi är kvar och följer lag som ligger en bit efter. Ukraina här. Men här har vi då täten. Det här är Daniel Hubman för Schweiz. På väg mellan banans 12:e och 13:e kontroll. Strax efter den här alpängen ska han upp i skogen. På banans troligen tuffaste stigning. Och nu har han ryggen fri vad det verkar. François Gonon kanske har haft en annan gaffel och gjort ett misstag. Ja, det måste nästan vara så, därför att nu har han som sagt ryggen fri när han går upp i skogen. Var är då Frankrike och var är Sverige? Hur långt fram har de? Där kommer Sverige. Jajamän. Och där före kommer Frankrike nu. Då är Fredrik Johansson uppe på andra plats. Och kan det vara så att han till och med har tagit in några sekunder? Det var 43 sekunder nere vid varvning här för några minuter sedan. Jag tror han håller avståndet ganska bra. Nu kommer den här våldsamma klättringen upp till den här lilla gropen i sluttningen och sen fortsätter man alltså upp för det här höga berget ytterligare kanske 5 minuter innan det bär ner för mot växlingsområdet. Från vägen här är det väl en löpväg på någon minut eller 1,5 kanske upp till kontrollen den 13:e på den här banan. Och vi har alltså 3 topplag som har passerat här i regnet. Schweiz, Sverige och Frankrike. Men bör tillägga till nyheterna och vi hamnar. Vi är tillbaka efter nyheterna och vi hamnar
i den spännande VM-stafetten, herrarnas VM-stafett i orientering i Italien. Och vi ser ställningen här uppe vid den 12:e, 13:e kontrollen på herrarnas andra sträcka av tre. Och Sverige bra med. Sverige ligger alltså trea här tillsammans med Frankrike. Drygt 40 sekunder efter ledande Schweiz. Inte långt kvar på den här andra sträckan. Om några minuter kommer Gustav Bergman, den sista svensken, att ge sig ut här på VMs slutsträcka. Och detta av allt att döma i kamp med världens bästa manliga orienterare någonsin, Thierry Chorchou. Och om ställningen här står sig, jaga Schweiz. För här har vi då ställningen vid den här kontrollen. Schweiz, Frankrike, Sverige. En rejäl lucka på nästan 2 minuter till Finland och Danmark. Och sen Norge som sexa. Spännande. Jättespännande. Och de som väl närmast hotar en plats bland de tre bästa för svensk del, det är nog Norge faktiskt. Jag tror inte Finland kommer att kunna hålla ihop det med Mårten Boström på den sista sträckan. Knappast heller Søren Bobak i det danska laget. Medan Olav Lundanes ju har visat bländande form här nere i, under VM-veckan med seger i gårdagens medeldistans och en bronsplats på långdistansen i onsdags. Vi såg Tjeckien där rätt så långt efter. Under normala omständigheter hade vi fått se GPS-uppföljning här på tätlagen i skogen. Men den GPSen fungerar för närvarande inte. Osagt varför, men det är väl troligt att det strilande regnet här i de italienska alperna inte bidrar till GPSen. Här får vi plötsligt en GPS på enbart Schweiz. Det beror inte på att det är enbart Schweiz i skogen, utan på att det är den GPSen som man har lyckats spåra. Det är alltså troligen då det ledande laget som har tagit sig från TV-kontrollen vid den 13:e kontrollen över berget ner till 14:e som vi ser. Här har vi nu Frankrike ungefär en minuts löpväg bakom. Och då kan vi säga det att Sverige var ju tidigare vid den 13:e kontrollen högst upp i bildkant där tillsammans med Frankrike. Är Sverige tillsammans med Frankrike även nu? Det vet vi alltså inte. Men mycket troligt att svensken Fredrik Johansson håller ihop det här och är åtminstone i paritet med fransmannen Gonon in till växling här alldeles strax. Men alltså i ledning för Schweiz, Daniel Hopman. En av de bästa herrarna någonsin i denna sport. Med mängder av VM-medaljer och han har gjort vad han ska på den här sträckan. Ja, men jag tror ändå att han skulle ha behövt skaffa Schweiz ett lite större försprång gentemot Frankrike som ju alltså släpper ut den här väldige Thierry Chorchou på den sista sträckan. Som det verkar här så är avståndet ner till Frankrike ungefär 1 minut. Svansen där ska vara 1 minut. Och vi kanske ska lägga till det att ja, här väntar ju då slutsträckslöparna. Det här är Mattias Kuburz, ung schweizare som tog guld i mixstafetten tidigare i veckan här. Och där såg vi även Gustav Bergman som avslutade för Sverige i fjol när Sverige tog silver i stafetten. Och här den store Thierry Chorchou vann guld på långdistansen här i veckan. Vi trodde alla att han hade tagit guldet på medeldistansen i förrgår, men han hade hoppat över en kontroll och blev diskad. Det lär väl snarast vara en tändväska för Chorchou. Här väntar vi vid den sista kontrollen. Vi ska väl säga det också att vi ska inte på något sätt räkna bort Gustav Bergman. Han, om han får ett utgångsläge inom 1 minut från Schweiz så är han definitivt med i striden om slutsegern. Även om motståndet heter Thierry Chorchou och Mattias Kuburz. Här kommer Daniel Hopman i alla fall. Problematisk stämpling, men på väg in som ledare efter 2 sträckor med 1 sträcka kvar av denna VM-stafett. Schweiz i ledning och hur stort blir avståndet till Sverige och Frankrike? Daniel Hopman comes here.
lita på att Mattias Kyburz som väntar och sticker ut där känner en viss press nu. För han vet att Gustav Bergman som ska ut för Sverige efter Fredrik Johansson här och Thierry Chorchou som ska ta vid efter François Agonon. Det är två herrar som vet hur man springer den här banan av medeldistanskaraktär. Gustav Bergman alltså specialist, satsar mycket på medeldistans. Och Chorchou för Frankrike behöver vi inte tillägga vad han har gjort med 7 VM-guld på medeldistans. Fredrik har genomfört det här på ett väldigt bra sätt. Det hände någonting i början där han hamnade på efterkälken med 45-48 sekunder. Men därefter så har han hållit det avståndet fram till Daniel Hobman. Överraskningen här tycker jag är François Gonon som gör en sträcka, en toppensträcka för Frankrike. Sverige 48,5 sekunder efter, Frankrike 50 sekunder efter. Stor favorit här nu är, trots Gustav Bergmans kvaliteter här, så är det ju det är Thierry Chorchou som går ut i rygg på svensken här. Det här är tre mycket kompetenta löpare som ger sig ut på den sista sträckan. Och stafetten lever verkligen in i det sista. Kommer att bli tufft att ta hem segern i det här sällskapet, även om naturligtvis Thierry Chorchou får bära ett favoritskap. Gustav Bergman som tyckte efter 9:e platsen för honom i förrgår på medeldistansen här i samma terrängavsnitt att det var ett av hans sämsta lopp för året. Även han vill ju förstås ta revansch, precis som Chorchou som blev diskvalificerad när vi trodde att han hade vunnit. Ja, det är två revanschsugna löpare vi ser ryggtavlan på här. Vem ska dra det längsta strået? Chorchous Frankrike som alltså har vunnit VM-stafetten en gång. Det var i Frankrike för 3 år sedan, 2011. Förstås med Chorchou på slutsträckan. Pasi Ikonen har gjort ett jättelopp för Finland här på den här sträckan. Han gick alltså ut 3,5 minut efter ledande Tranchant i det franska laget. Och borde vara inne nu på ungefär 2,5 minut efter. Ja. Och Ikonen här som tog VM-silver på långdistans för ett par år sedan ska skicka ut fjolårets världsmästare på sprint, stadsmiljö, Mårten Boström för Finland på slutsträckan. Där är Ikonen i mål, där sticker Boström och avståndet är 2,48. Och så Norge då som har gjort en rejäl uppryckning på den här sträckan. Karl Godager Kås, världsmästare medeldistans 2010, in på spurten. Och Karl Godager Kås här, han gick alltså ut i ungefär samtidigt med Pasi Ikonen, men har gjort också han är ett väldigt bra lopp och håller ungefär jämna steg med Daniel Hobman i det schweiziska laget. Och Danmark, efter en lite svagare start så har de nordiska länderna visat klassen, precis som på damsidan där det var mycket Norden, dock med Schweiz som segrare. Sverige alltså brons i damstafetten. Och Danmark här sexa, 3,55 efter. Utför Norge här, världsmästaren på medeldistans i förrgår, Olav Lundanäs. Men avståndet fram åtminstone till Thierry Chorchou och Gustav Bergman och inte minst Schweiz i täten bör väl vara nästan ointagligt. Normalt sett så ska han inte kunna blanda sig i medaljstriden, men några misstag från någon sida där framme i den ledande trion så kan det snabbt vara hänt. Och den som ska kunna hota då en svensk medalj, det är väl just Olav Lundanäs och Norge. För jag tror inte att Mårten Boström är en löpare som passar i den här terrängen. Han är ju maratonlöpare och även en löpare som springer landskampen mot Sverige
på 10 000 meter där han är god för en 29,15, 29,20. Då är vi vid banans andra kontroll. Slutsträckans andra kontroll. Och Schweiz, Mattias Kuburs i fortsatt ledning. Det ska vi säga också att Mattias Kuburs är utvilad. Han sprang inte medeldistansen igår. Och kan det vara ett vinnande drag från det schweiziska laget att ha honom här på den sista sträckan mot konkurrenter som har sprungit både långdistans och medeldistans och borde vara lite mer uttröttade. Här ser vi Chouchou. Avståndet en halv minut. En halv och minut. Bergman. Då har i alla fall Chouchou gått om Bergman. Han gick ut 10-15 meter bakom och är nu 15 meter framför. Ja, och har ätit in ett 15-tal sekunder på Mattias Kuburs. Det här är då en upptagning från den andra sträckan där vi får se varför fransmannen François Gonon plötsligt tappade lite grann på Schweiz. Lite strul på sluttningen för Gonon och Fredrik Johansson i Sverige var plötsligt i kapp fransmannen. Men sen höll både Fredrik och Frankrike ihop det där bra. Ställningen vid den sista växlingen. Schweiz, Sverige, Frankrike i medaljkamp. Alltså, det var en tät medaljkamp även på damsidan. Då var det Schweiz, Danmark, Sverige. Där vi trodde och hoppades mycket på Tove Alexandersson. Men hon gjorde bort sig i slutet av banan. Tog bronset. Och nu alltså ännu en medaljkamp med tre lag som det verkar. Tillsammans. Inte tillsammans, men nära varann i skogen. Här har vi ett gäng duktiga löpare. Vi ser Lauri Sild och Graham Gristwood. Lauri för Estland och Graham för Storbritannien ger sig iväg där uppe i skogsbrynet. Och alldeles bakom här kommer tjeckerna med Jan Prochaska som har avgjort den här VM-stafetten en gång för, var det 2 år sedan? 2012, ja. 2012. Och regnet är bara öser ner över Dolomiterna. Vi befinner oss alltså i Campo Mulo på drygt 1500 meters höjd och topparna ligger ännu högre. Det krävs förberedelse för att klara av det här. Här är några som har varit med länge och levt i den här miljön. Nu är ju den här slutsträckan lite längre. Vi ser här hur de har gått till de olika första kontrollerna. Tvåan ner till trean. Schweiz alltså som jagas av Frankrike och Sverige i detta nu. Mellan fjärde och femte kontrollen. Och man har snart plockat in Schweiz vad det verkar. Ja, när som helst har ju, om inte redan, så har Thierry Chouchou Schweiz inom synhåll. Och så här låter alltså världsmästaren på medeldistans från i förrgår, Olav Lundanäs, alltid. Han är inte mer ansträngd än vanligt. Och han har sprungit in redan, Mårten Boström i Finland. Mårten som gick ut en minut före. Då har nog Mårten gjort någon miss där också. Ja, plötsligt så har vi GPS. Det var ju trevligt det. Då ska de alltså upp en rejäl sluttning här till banans femte kontroll. Där Sverige och Frankrike har valt att hålla höjden mera upp i sänkan till vänster. Medan schweizaren längst fram där får en väldig stigning upp. Ja, det kan väl knappast gagna honom. Nej, det tror jag inte. Samtidigt som Sören Boback kommer in här en bit efter både Finland och Norge. Ensam på sluttningen också på väg ut på slutsträckan är Ukraina som alltså gjorde sensation i Finland i fjol och tog VM-brons då.
Här har vi alltså Oleksandr Kratov, bronsmedaljör från gårdagens medeldistans. Och nu är det tätat där ute. Japp. Nu är Schweiz upphunnet av Frankrike och Gustav Bergman. Och vi ska nog räkna med att Bergman, även om han är en löpare av världsklass, får kämpa för att gå med Chouchou här, som ligger och drar några steg framför. Och förstås går på höjdkurvan rätt ner mot den där lilla branten på sluttningen. Man ser så elegant Chouchou och Bergman höll höjd jämfört med Kubots i det svenska laget som sprang ner mot den där lilla gölen och tappade kanske tre kurvor, vilket är 15 meter gentemot Frankrike och Sverige, och nafs så var han upphunnen. Och plötsligt har vi samma upplösning som i damtävlingen med tre lag tillsammans på slutsträckan. Österrike, Estland, Italien, Storbritannien och Tjeckien. En tät grupp, men en bit efter. Då har Tjeckien alltså fått kontakt här. De var ju en bit efter när de gav sig upp på det här första berget. Ingen rast och ingen ro för de här löparna. Stämplar och sticker iväg. Själv tycker man att det känns liksom som en belöning att ha hittat en kontroll och man får tillfälle att pusta ut lite grann innan man tar sig an nästa uppgift. Ja, du gör det ändå med ålderns rätt, Anders. Här ser vi då inga problem till sexan som löparna har gemensamt. Tremannaklunga alltså. Sverige, Schweiz, Frankrike i kamp om VM-guldet i herrarnas stafett. Och nu ut då på den långa sträckan till sjuan. Där många tidigare har gått ner till höger. Kommit ut på Alpängen här ovanför målet. Och vi har kunnat se lite bilder på dem. Men ja, Chouchou kanske vill göra någonting helt annat där han nu drar av allt att döma. Jag minns när han gick ut steget bakom svensken David Andersson i VM-stafetten i Frankrike för 3 år sedan. Rusade förbi och rusade ifrån allihopa. Sverige tog medalj då, men var flera minuter efter i mål. Och en lika tät trio bakom de tre främsta med Norge, Danmark och Finland. Där det verkar som att Danmark har knappat in lite grann på Olav Lundanäs i Norge. Och så ska du räkna med att Lundanäs uppför här mot femman är fullständigt urstark. Och ja, han antyder väl också GPSen här att han redan har en liten lucka i terrängen på de två bakom. Ja, han går förhållandevis rakt på medan framförallt Sören Boback har lite respekt för höjden och försöker hålla sig uppe på en högre nivå. Olav går ner nästan lika långt som Mattias Kubots gjorde i schweiziska laget. Nästan lite för självklart vägval här på sträckan mellan sexan och sjuan. Ingen går upp till vänster, ingen går över höjden, alla snett nedanför. Det vi kan garantera nu är att det går så fort som det bara är möjligt. Chouchou, han drar precis allt vad han är värd nu för att pumpa musten ur Gustav Bergman och Mattias Kubots som verkar ha lite svårt att hänga med faktiskt. Kanske släppt ett, vad kan det vara, ett 20-tal meter, 30-tal kanske, om man nu ska lita på den här bilden. Ja, om man nu ska lita på denna bild så har Kubots från Schweiz lite problem. Och Bergman är med i guldkampen. Där ser man nu hur Kubots går upp ett par kurvor för att hålla nivån upp till den sjunde kontrollen. Den kanske snarare går upp för mycket här. Ja. Tappar riktningen eventuellt. Frankrike och Sverige också har den nordligaste utav de där tre sjuorna. Ja. Här är vi kvar vid TV-kontroll, den andra kontrollen, och Ukrainas Oleksandr Kratov som vi såg starta för en liten stund sen. En oerhört orienteringsskicklig herre det här. Gör sällan några misstag. Ja, det ska väl då bli intressant som du nämnde, Anders, att se. Det är alltså tre olika alternativ till sjunde kontroll vi ser uppe till vänster här. Ja, nu har faktiskt Kubots tätat där ja, med sin vänstersväng. Vilka alternativ har då de här löparna?
Ska de sprida ut sig på tre olika? Vi vet inte, har inte haft möjlighet att räkna efter längs med stafetten här exakt. De går ändå långt vänster nu. Oavsett vilken kontroll de tre löparna ska till. Och Chouchou för Frankrike har alltså inte fått någon lucka än. Nej, det har inte fått. Gustav Bergman har kunnat följa honom hela vägen. De gick ut samtidigt medan däremot Schweiz gick ut 50 sekunder före. Så att Chouchou och... Jag ser vi Finland. Hur Finland missade andra kontrollen. Och hur Danmark faktiskt. Sören Bobak springer riktigt bra. Den bissar Norge tredje kontrollen. Det var Lundanäs, ja. Det är världsmästaren på medeldistans som gjorde ett sällsynt misstag. Det är väldigt stenig på de här sluttningarna. Ja. Och där är de tre tillsammans. Där jag trodde att Lundanäs kanske skulle gå ifrån upp för så gjorde han inte det. Man ska aldrig ta ut något i förskott. Det här är ställningen just nu vid en mellantid ute längs banan. Frankrike, Schweiz, Sverige inom några sekunder, men kanske inte så oväntat. Här ser vi ändå att Schweiz har tappat. Jajamän. Och Norge och Danmark och Finland tappar mark också, framförallt då till, ja, de tappar mark till Frankrike och Sverige till Gustav Bergman och Chouchou. Nu är det Bergman som anför. Men här hade väl Schweiz ett eget gafflingsalternativ? Ja, förmodligen. Det är väldigt mycket gafflat här nu som vi ser. Och här gäller det verkligen nu för Gustav att inte lita på Thierry Chouchou utan verkligen hålla reda på sin egen orientering. Dock upp till åttonde kontrollen här så är det gemensamt. Där har ingen någon spridning. Fast det vet ju inte löparna helt säkert. De har inte det här fullt klart för sig. Det där är alltså inte inritat. Man har bara sin egen bana inritad på kartan. Lag 129 här, Hongkong, de är alltså varvade. Så att räkna bort dem ur tältstriden, för guds skull. Istället Thierry Chouchou där. Och Gustav Bergman här. Och han ser pigg ut. Jajamän. Det är Bergman och det är Chouchou. Nere i backen ser vi Mattias Kubuls. Ytterst rafflande. Då vet vi inte, är Kubuls trött eller har han det här under kontroll? Han är i alla fall 14 sekunder efter. Ja, men jag tror att de får ryggen fri här nu in i det gröna området. Att Kubuls har precis det där avståndet i den här typen av terräng att han inte får ögonkontakt. Men nu ska de upp i ett gafflat område. Men jag tyckte det var... Alltså Gustav är ju enorm. De här... Chouchou och Gustav Bergman har öppnat en minut snabbare än alla andra inledningsvis. Och Gustav är den som har kommando. Men då ska vi se här. Det är två olika nionde kontroller. Nej, det är till och med... Tre. För en är ett lång alternativ som går ända bort där till där banan vänder. Som Schweiz och Frankrike då verkar ha medan Gustav har ett eget alternativ. Ja, och den som måste upp på sluttningen här, det är på egen hand Gustav Bergman. Det kanske inte är det allra bästa. Det är ju inte hans fel. Det är så hans bana ser ut. Han kan bara göra det bästa av situationen. Olav Lundanäs, Mårten Boström och Sören Bobak. 4, 5, 6 alltså i den här stafetten för närvarande. En nordisk trippel, men en bit efter tätstriden där Sverige är inblandad. Tre världsmästare. Mårten Boström vann förra årets sprinten. Sören Bobak vann årets VM-sprint och Olav Lundanäs. Han har två titlar på långdistans och... en titel från igår på medeldistans.
men ligger alltså över 4 minuter efter. Här ser vi hur Gustav Bergman har varit uppe vid sin 9:e kontroll och ändå är i paritet i terrängen med fransmannen och schweizaren. Nu har han ett litet försprång här, Gustav, faktiskt, för han ska ha den där 10:an som ligger i mitten medan fransmannen Chouchou och Kuburs väl ska lite längre bort. Här är vi Storbritannien, Estland och Tjeckien i kamp med denna brutala terräng. Ja, det får vi verkligen lov att kalla den för. Brutal på alla sätt. Stenbundet, brötigt, jättekuperat och orienteringstekniskt svårt område där både stafetten idag går och där medeldistansen gick igår. Orientering är en annan sorts löpning än stiglöpning eller banlöpning. Här jobbar man ofta i kamp med mjölksyra. Hur hårt kan man gå upp för till exempel? Repris, hur Bergman tog sin 9:e kontroll mellan Frankrike och Schweiz. Faktiskt inte gick ifrån Bergman på det och Bergman där har tagit ledningen. Detta är riktigt vasst av Gustav Bergman. Ja, de andra två har alltså springer tillsammans i samma kontroll. Bergman inser detta, tar sin egen kontroll och går riktigt bra här. Men det kan ju också vara här som gafflingsalternativen lite skiljer sig åt tidsmässigt. Och det kanske var här då som Fredrik Johansson tappade den där dryga halvminuten på förra sträckan. Men att det nu korrigeras i och med att alla har sprungit lika långt. Då spekulerade vi i att det möjligen var så att Fredrik skulle ha missat någonting. GPSen fungerade inte just då. Nej. Så vi fick inte se det. Nu kommer den här jättesvåra 11:e kontrollen där vi har sett så många misstag, kanske framförallt på damsidan, men även herrarna har haft lite problem med att hitta den här direkt. Vi får nu hoppas att Gustav tar den så han får ett försprång upp till den 12:e kontrollen. Gustav Bergman alltså i ledningen. I ledningen i denna VM-stafett. Han har gjort det här suveränt hittills. Och ledningen är på över en halv minut. Alltså tv-kontroll vid banans 11:e kontroll alldeles strax. Får han bara den bra nu, Gustav, så är han i ledningen vid varvningen. Och då är det mindre än halva den här slutsträckan kvar. Åh, vilket lopp han är på gång att göra, Gustav Bergman. Men redan som han har imponerat. Alltså han har sprungit ifrån Thierry Chouchou. Här kommer han, står stilla. Ser kontrollen. Vad blir avståndet? Han måste ju höra spiken här. Sweden in the lead right now. Ja, är vi tillbaka vid tidigare kontroll och visar upp Finland som 5-4 i stafetten, men 5 minuter efter. Ingenting talar för att något annat land än Sverige, Frankrike och Schweiz tar medalj. Och Olav Lundanäs, han orkar inte med den här uppgiften riktigt efter sina två jättetuffa lopp på långdistans och medeldistans. Många är slitna efter en lång VM-vecka. Ja, är även Chouchou sliten? Han har inte knappat in i alla fall, Chouchou. Det har han inte gjort. De har gjort en extra knick också på den här kontrollen. Ja, får vi nu se istället för Danmark här, 5:47 efter. Där ja, Gustav Bergman ovanför målområdet med på väg ner mot varvning i ledning på VM-stafetten. Vad blir avståndet? Han sträcker ut rejält här. Ja, han var den som satsade mest våldsamt också under medeldistansen när vi såg den där lilla sträckan ut för väldigt brant ut för. Så var Gustav den som släppte på allra bäst. Ja, här kommer Chouchou för Frankrike. Nu får till och med en sån som Thierry Chouchou jobba ordentligt för han ska kunna bita i, eller krympa det här avståndet. Han ser framåt, han vet att han är efter. Avståndet är 42 sekunder. Oj. Är detta blandningen just nu för Gustav Bergman?
av inspiration och press. Inspiration bara. Jag tror att det här innebär att han får den där extra energin som han så väl behöver för att eventuellt då kunna hålla undan. Men vi vet samtidigt vilka avslutningar som Thierry Rougeau kan leverera. Det gjorde han på medeldistansen även om han där blev diskvalificerad för att hoppa över en kontroll. Och han gjorde det på långdistansen. 42 sekunder. Nu ska de upp på det här våldsamt höga berget. Och sen är det en avslutning som jag tror nere mot stadion, så där jag tror inte Gustav ska behöva tappa någon tid, men håller han bara ihop ett upp till den här kontrollen som vi har sett som ligger på sluttningen upp emot det höga berget, ja då är chanserna goda. En och annan blågul flagga vajar just nu. Det återstår ett par kilometer av denna VM-stafett och Sverige alltså i ledning med Gustav Bergman på slutsträckan har gått ifrån Thierry Rougeau. Och det som är lite intressant är att det är drygt 40 sekunder, det vill säga det är precis samma avstånd som Fredrik Johansson förlorade på det här terrängavsnittet. Och det kan vara det som de här skilda gafflingarna har inneburit. Både Jonas Leandersson på första sträckan och Fredrik Johansson på den andra har gjort jätteinsatser. Oh, vad jobbigt det här är. Nu är det tufft. Vi är tillbaks på den här löparen som vi har sett förr. Nummer 129, Hongkong, som alltså är varvade i skogen. Men i brist på annat kanske vi ändå kan få ett perspektiv hur det kan se ut för en motionär gentemot världselit. Då har vi de här 13:e kontrollen och Bergman går av allt att döma perfekt in där. Jajamän. Och men sen den där 14:e som han ska till sen, den är svår. Det är en liten sänka med ganska få hållpunkter före uppe på sluttningen. Går han rakt på här eller tänker han gå ut mot stigen till vänster? Han går rakt på och sen har han då alpängarna fram till den här klättringen börjar upp till vår tv-kontroll. Några små sträck där halvvägs som är alltså små branter som man kan inse att han passerar och läser av. Och sen är det ju strax före ringkanten vid 14:e kontrollen också ett litet sträck som är en brant och det bör väl vara det som man kallar för sista säkra, om man kommer den vägen i alla fall. Alltså en sista säker hållpunkt så man vet hur man ska attackera kontrollen. Nu ligger Bergman här lite vänster. Men håller av allt att döma väldigt bra fart. Ja, det är det som är så positivt att han verkar hålla farten. Han verkar hålla alltså Rougeaus och Kubots fart och han gör det med råge. Läser han då av den här lilla branten där han är, flaggan är framme nu, lilla sträcket, då vet han att han är på i princip rätt höjdkurva. Ska bara smeka sig upp i terrängen här svagt uppför. En höjdkurva till motsvarar alltså 5 meters stigning in i sänkan. Gustav Bergman tillhör ju de få i världseliten som inte använder en tumkompass. Han har en sån här gammal vanlig planka som det kallas. En kompass som man vrider på och tar ut riktningen. Han använder inte kompassen på det sättet utan han använder den bara så för att få riktning norr-söder egentligen. Men det är en säkerhetsåtgärd. Oh, vad gör han nu? Han tar väl ändå den, va? Ja. Av allt att döma har Gustav Bergman varit vid den där kontrollen. Jajamän. Och har väl fortfarande troligen då de där 40 sekunderna. Ja, så där orienterar en världsmästare. Ingen tvekan, han gick rakt på den där kontrollen. Det är inte så många som har gjort det på det sättet Olav gjorde, utan man har rundat lite och man har stått och läst kartan innan man har blivit säker på sin position och sen in och stämpla. Men huvudligen. Ja du. Gustav Bergman. Vi ska inte glömma de här löparna bakom. Mårten, de ligger bra med i tävlingen. Finland. Nu Tjeckien. Jan Prochaska löpte igen här riktigt bra. Alltså lag som jagar. Där har vi Gustav Bergman utöver alpängen på väg mot den 15:e kontrollen i fortsatt ledning. Han ska upp på berget, det tuffa berget med den tuffa stigningen. På det berget finns 3 kontroller innan han vänder hemåt.
kan han sy ihop det här, då är han en svensk idrottshjälte. Ja, det är han absolut. Det är en helt unik prestation han gör i så fall. Nu är det ju också en rak bana de har. Det är inga gafflingar kvar på den sista sträckan. Precis som damerna så är den gemensam från där Gustav var alldeles nyss upp i den där sänkan. Och att Gustav, att vi inte får se så mycket bild på honom här utöver Alpängen, det beror på att han har passerat ganska långt upp på sluttningen och valt ett vägval på en väg. Håller alltså höjden ganska bra in till nästa kontroll. Och det kan vara riktigt vettigt. Här kommer Finlands Mårten Boström och även Tjeckien jagande. Det som är intressant är att den GPS-bild jag har framför mig på en dator som fungerar just nu, den antyder att Gustav Bergman har utökat sin ledning till omkring en minut. Ja, det har han gjort. Jag klockade Gustav där och det är en minut. Han löper våldsamt hårt i det här avsnittet och nu är det den här backen upp för till... Här kommer Gustav. Här kommer han upp mot den 15:e kontrollen. Och det är inga som helst problem. Och jag sa det innan, är det så att han håller hit upp, håller avståndet upp till den här lilla gruppen, då ska det finnas stora chanser för honom att hålla hela vägen in i mål. Han ser sig om lite grann, är han orolig ändå? Han tar stigning här på en gång. Tittar vägval, men tänker gå längs med sluttningen av allt att döma till den 16:e kontrollen. Alltså en ganska lång sträcka han ger sig ut på här. Det närmar sig en kilometer den sträckan, inte riktigt. Men längs med rejäl kupering. Ja, men Gustav är en sån löpare som det ska till ganska mycket för att han ska ta några omvägar. Han gillar att gå rakt på fågelvägen. Det är Gustavs melodi. Jag tror inte han gör några avvikelser från den här heller, även om det skulle innebära några extra höjdkurvor att passera. Och visst, han har drygat ut försprånget. Det har gått 40 sekunder nu. Och Jojo Kyburz kommer att vara ungefär en minut efter. Tiden går. Ser till och med Jojo lite trött ut. Ja, undra på. Jag menar, vilken enormt krävande distans det här är i den här sista sträckan. Eller de här stafetten har varit överhuvudtaget. Och Jojo som alltså sprang medeldistansen i förrgår hade egentligen ett vinnarlopp men hoppade över en kontroll. Här ser vi vägvalet för Bergman. Håller höjden rejält ut från den 14:e kontrollen. Går stig, väg för att undvika att klättra för mycket till den 15:e kontrollen. In längs med höjdkanten där till den lilla gropen där vi har sett tv-kontrollen. Ut längs med höjdkanten. Surfar då på höjdkurvorna bort där. Med Frankrike och Schweiz jagande bakom. Knappt en minut bakom. Om Gustav Bergman håller ihop det här orienteringstekniskt så ska det kunna gå vägen. Han håller ett lika högt tempo som Schweiz och Frankrike. Det är alldeles tveklöst på det sättet. Och som sagt, om han nu kan avsluta den här stafetten utan några misstag, orienteringstekniska sådana, så ska det här kunna gå vägen. Nu är det ju så att Gustav Bergman, han är ute på sitt livs viktigaste sträcka. För den här sträckan mellan 15 och 16, den är svår. Den är orienteringstekniskt svår. Ska han välja här att rasa ner mot vägen och gå upp igen? Eller ska han hålla höjd? Han kommer att köra rakt på därifrån i stort sett. Det här är den viktigaste sträckan i hans orienteringskarriär hittills. Överlägset. Tål att upprepas att Gustav Bergman gick ut bakom Schweiz och tillsammans med fransmannen Thierry Jojo, världens bästa manliga orienterare någonsin. Och Bergman har försprånget. Han har fyra kontroller kvar till mål och i så fall ett svenskt VM-guld i denna stafett. Och i så fall det första för svensk del sedan 2003. Håller sig nu längs höjdkanten här, läser av en del branter. Har en stor sänka nedanför sig, vet förstås var han är då. Det läser han inte fel på, inte löpare på den här nivån. Men har sedan några höjdkurvor att besegra snett upp mot kontrollen här. Vill förstås inte snärja in sig nedanför branterna som ligger
före den 17:e kontrollen utan ta den uppifrån höjden. Ja. Han var på väg från den 15:e att ta ett vänstervägval, ungefär samma som Maja Alm gjorde i damstafetten för Danmark, och springa ut på den där höjdryggen hela vägen ganska mycket nordöst ut från sträcket, men valde till slut, tror jag, det rätta vägvalet, nämligen det han är inne på nu. Och tål att upprepa, svansen på GPSen här brukar man beräkna till ungefär en minuts löpning. Är det så? En minut. Han går alltså stenhårt, Gustav. Han håller det absolut högsta tempot, och det är så imponerande med tanke på framförallt Thierry Chouchous löpstyrka och hans tidigare avslutningar i de här loppen. Han har sprungit medeldistans och långdistans där han har varit överlägsen. Men Gustav Bergman håller på att straffa honom och straffa allt annat som finns utan motstånd. Och här fortsatt Norge, Finland, Tjeckien i kampen bakom medaljplatserna. De är över 5 minuter efter. Lundanäs, den norske storstjärnan, anför ändå det här, men bör vara sliten han också efter en tuff orienteringsvecka. Jajamän. Kan det ligga både Lundanäs och framförallt Chouchou i fatet att de ändå har sprungit både medel och lång? Självklart är det så, även om det är konditionsfantomer vi pratar om, så är det en oerhörd påfrestning att få en avslutande stafett dagen efter medeldistans i samma tuffa område och 3 dagar senare en långdistans. Också den en riktigt stor fysisk utmaning, så att visst, det bör ligga dem i fatet lite grann, men på inget sätt ska vi undervärdera Gustavs bragd som han håller på att ställa till med här. Gustav Bergman har alltså tagit den 16:e kontrollen. Jag ska säga det en gång. Det är lite synd att vi inte har någon kamera här uppe på berget. Samtidigt går alltså Frankrike och Schweiz nedanför branterna där till den 16:e kontrollen. Det kan de svårligen tjäna på. Nej, nej. Och Gustav Bergman, tar han nu bara den här 17:e kontrollen på ett bra sätt, då har han ett fantastiskt läge med 2 kontroller kvar. Då får vi istället se inte Olav Lundanäs, Jan Prochaska och Mårten Boström upp till den här lilla gropen i sluttningen. Det här är alltså de lag som ligger 4, 5 och 6 i denna VM-stafett. Där Sveriges Gustav Bergman är i ledningen på slutsträckan. Bergman har tagit den 17:e kontrollen. Schweiz och Frankrike har fortfarande inte varit i 16:e. Nej, han springer skjortan av dem. Alltså det här är ett historiskt lopp som Gustav Bergman håller på att genomföra. Ett av de mest monstruösa lopp som vi någonsin har sett. Gustav Bergman alltså i den svenska 90-talistgenerationen. Född samma år som åtminstone Jonas Leandersson på startsträckan. Och här har vi honom. Han är på väg mot den näst sista kontrollen. Han har en jätteledning. Killen som är från OK-ravinen i Nacka håller på att skriva historia. Ja, och vilket lopp. Jag kan inte påminna mig ett sånt här lopp. Ja, det är helt outstanding det Gustav håller på och fullborda nu. Oj. Gustav Bergman rusar just nu ut för den steniga sluttningen för att komma ner i hagmarken mot den 18:e kontrollen. Måtte han nu bara få ordning på allting när han kommer ner i hagmarken. Få ett par hållpunkter, veta vad han gör. Ja, men han kan göra ett ganska stort misstag här och ändå ro i land det hela. Han måste inse och förstå att han har ett försprång som är så pass stort att han ska kunna ta det säkra före det osäkra nu in mot den här näst sista kontrollen. Nu kommer han ju ner på stigen där, bör veta var han kommer ner också, för det är en stigsnibb som går ner mot den stora stigen som han nu korsar. Han bör se de där små groparna också där, om bilden stämmer så springer han ju över dem. Och sen har han ytterligare någon liten sten där och kanske en brant att läsa in sig på innan han tar kontrollen.
Han ligger i alla fall helt rätt för att skriva historia. Medan kameran ligger kvar vid den 15:e kontrollen vill vi se mera Gustav Bergman. Vad är det han gör? Han måste... Det är ett fullständigt makalöst lopp. Ja, det är svårt att med ord beskriva det Gustav håller på att göra här nu. Och det svenska laget håller på att göra. Jonas Leandersson, Fredrik Johansson och Gustav Bergman. Alltså Europamästare i Portugal nu i april. De håller på att skriva ännu mera historia genom att bli också världsmästare. Då har Bergman varit vid näst sista kontrollen. Det här är klart, Anders. Ja, det är... Detta är klart. Det är magiskt. Det är helt otroligt det han gör. Helt fantastiskt. Vi vet att det är ganska tajt med sändningstid efter den här målgången. Vi kan sammanfatta med att Sveriges damer fick ta ett brons tidigare under eftermiddagen. Bronsmedalj i VM-stafett. Och att Gustav Bergman håller på att fullborda den här orienteringsdagen. Ja! Ja. Jag bara säger det som avslutning på det här. Bragdguldet. Det här är bragdguldsmässigt. Utan tvekan är det så. Det är nog alldeles, alldeles fantastiskt det Gustav Bergman har gjort. Och det svenska laget har gjort. Oh, vilket lopp. Helt makalöst. Det blir alltså två svenska medaljer idag. Damerna brons och herrarna ett historiskt guld där Gustav Bergman har krossat fransmannen Thierry Churchoux på denna slutsträcka. De gick ut tillsammans. Magiskt. Helt underbart magiskt. Helt fantastiskt, otroligt utav hela gänget. De har genomfört det så bra, Jonas Leandersson, Fredrik Johansson. Bara marginella misstag orienteringstekniskt. Pallade det här rent fysiskt, den här tuffa, svåra terrängen. Och så Gustav Bergman som gör ett av de bästa loppen i svensk orienteringshistoria, vill jag påstå. Han har ju hållit, inte bara har han gjort ett perfekt lopp tekniskt. Han har hållit det klart högsta tempot och sprungit ifrån Thierry Churchoux och schweizaren Mathias Kubus. I särklass. Olav Lundanäs, världsmästaren från igår på medeldistansen, blir alltså distanserad med 3-4 minuter på den här sträckan av Gustav Bergman. Och den unge Mathias Kubus för Schweiz verkar klara av den äldre 35-årige fransmannen i denna spurt om silvret. Eller har Churchoux någonting mer att ge? Nej, det har han inte. Kubus tar silvret. De är alltså över minuten. 1.08 efter Sverige. Och den gamle hjälten Churchoux detroniserad. Är det här ett maktskifte? Är det här någonting som förebådar att Churchoux inte är lika vass som förr? Eller är det en engångsföreteelse? Jag tror att det är en engångsföreteelse. Han har visat sådana takter på både medeldistansen och långdistansen att han är i kanonform. Men det har slitit på hans krafter, de två insatserna. Och sen så gör ju Gustav Bergman ett sånt helt otroligt lopp att det inte är en Churchoux. Han sprang alltså ifrån Thierry Churchoux i den här krävande terrängen. Vi rundar av. Vi har bara lite kvar här från denna orienteringsvecka som har resulterat i 6 svenska medaljer och 2 idag. Alltså VM-brons stafett för damerna och ett historiskt VM-guld. En fantastisk insats av herrarna där Gustav Bergman alltså har avgjort VM-stafetten i orientering för Sverige. Och Bergman tackar Churchoux för god match.